Det er en stor glede for oss her i Visjon Norge og fra i kveld å kunne være koblet på TV-Visjon Sveriges vegn. Ja, det er spennende. Ja. Og bak oss her i Norge så har vi hatt en camp meeting på HV-leir utenfor Arendal på Tromøya. Vi har hatt mange sterke møter, mange sterke kvelder. Også der har vi hatt en rekke forkynnere som har delt. Og lovsang, det har vært så herlig og så sterkt. Og så vet vi det, Svein, at det i Sverige også har vært en sammenhengende sommercamp under motto «Frihet har et navn». Ja. Og det er jo en glede for oss å kunne koble oss her i Visjon Norge på det som skjer i Visjon Sverige nå resten av denne måneden, Svein. Ja, og det er klart det, Arne, at Visjon Sverige, det er jo en kanal som er sammen med Visjon Norge, og da kjører vi et program fra Sverige nå ut denne måneden. Det er det vi skal være på der fra oss hele måneden. Ja. Og i går kveld så var det avslutningsmøte for campmeeting her på Visjon Norge, og det var evangelist pastor Kjell Halltorp som ja. Talte. Og det som ligger på hans hjerte, det er mye, men det er også Midtøsten. Ja. Og det som er sterkt å tenke på, det er at også under denne sommercamp, om vi skal kalle det det, under Visjon Sverige ja. Denne måneden, så var det også fokus på Midtøsten i går, gjennom pastor Mersk på Botros. Ja. Og derfor så er dette noe som Gud vil, vet du. Han vil noe i Midtøsten, han vil noe i Skandinavia, han vil noe i det hele tatt. Og hele 55 predikanter, pastorer eller forkynnere, Arne, stiller opp og er med på denne frihetskonferansen ja. I Sverige. Og vi skal ganske snart sette over til Stockholm. I kveld så er det forkynner, apostel, ja. Carl Gustav Severin fra Livets Ord i Uppsala, som da skal forkynne. Og det sammen med pastor Tord Renkel fra Betel Runemo. Og Betel Runemo til alle oss her i Norge, det ligger omtrent 4 timer nord for Stockholm. Så det er jo et stykke vei dit. Men de har kommet til Stockholm, både Carl Gustav Severin og Tord Renkel, sammen med lovsangere, ja. Sammen med Kitty, som er der, som vi nå har en glede av straks sett over til. Men Svein, de som følger oss i kveld, de skal få muligheten til å gi inn et såkorn for Visjon Sverige, spesielt nå, disse sendingene resten av denne måneden. Kan du fortelle ja, mer? Ja, og det er veldig, veldig bra, for vi har svensker som er med og gir til Visjon Norge, og nå kan ja. Vi som er i Norge være med og gi til Visjon Sverige. Så her går vi hånd i hånd med våre naboer, og da har vi følgende nummer til Sverige. SMS-en til Sverige, det er 72-721. Det er nummer til Sverige. Det må komme på skjermen etter hvert. 72-721. SMS Sverige. Og så har vi Swish til Sverige, for dette gjelder svenskene. 123-21-807-43. Dette er lange nummer, men det kommer på skjermen etter hvert. Og så har vi for oss nordmenn som vil være med å gi. Da har vi Vipsen 22-10-10. Eller vi har SMS-en 22-10-10. Så det er noe for enhver av oss i kveld, Arne. Det er helt sikkert, så jeg er sikker på at disse numrene, de går på skjermen under sendingen, og om en times tid så vil vi være inne her, du da, Svein, ja. Med en liten kort tilbakemelding fra studio her i Mjøndalen. Send ditt brød på vannet, for i tidens løp skal du finne det igjen. Del ut til 7, ja til 8, for du vet ikke hvilke ulykker som kan hende på jorden. Vær med oss så inn i Guds rike, så inn i Visjon Sverige i kveld. Gud velsigne deg, og vi bare priser deg for en herlig sending fra Stockholm på TV-Visjon Sverige, hvor vi her i Norge får lov å være koblet på resten av denne måneden. Ja. Jesu navn. Og det er viktig å si også at de har ikke telefonvakt i kveld, så en må bruke SMS-tjenesten eller VIPS-tjenesten. Ja. Amen. I hvert fall her i Norge ja. Har vi ikke telefonvakt. Ok, da går vi til Sverige. Ja, det gjør vi.
Vær så god, Sverige. Yes, då är vi här nu i Stockholmsstudion också, och ikväll så har vi en sammankväll med TV Vision Norge och TV Vision Sverige. Jag blir så glad att se mina kollegor borta i Norge, Arne och Svein. Stort hej till er där borta. Så kul att vi kan få göra en sån här kväll tillsammans. Och jag har verkligen sett fram emot den här kvällen, att vi kan få komma tillsammans och vi kan få både lovsjunga Gud, vi kan få höra till ett Guds ord, och att vi verkligen ska kunna få ta emot av den heliga ikväll. Även du som är hemma som följer med oss, det här är också din kväll där du kan få ta emot av den helige ande, där du kan verkligen få, är det någonting som du är i ett behov av, dra ifrån den helige andes smörjelse, den helige andes närvaro ikväll, låt han få fylla dig. Men också om du bara liksom känner, åh, jag vill bara komma in i tillbedjan, jag vill bara känna att jag vill bara vara i enhet tillsammans med mina syskon, mina troende syskon, då är det här din kväll, kliv in tillsammans med oss ikväll. Och vi vill också hälsa TV Vision Norge och hela Norge varmt välkommen för att följa med oss ikväll här i Sverige. Vi ser fram emot den här kvällen, en helt fantastisk kväll. Förvänta mig mycket där Gud ska verkligen göra, beröra människors hjärtan. Och verkligen så glad. Och hörni, ikväll så har vi två fantastiska predikanter med som predik som ska komma med Guds budskap till oss ikväll. Och då har vi Carl Gustav Severin som ska predika till oss. Och så har vi Tord Renkel, två fantastiska gudsmän som har gått vägen för i mycket saker och ting för alla oss andra. Och så verkligen, jag verkligen ber att ni ska förbereda era hjärtan ikväll för att ta emot ifrån Herrens ord ikväll. Och så fortsätter vi den här kvällen, så häng med oss. Father, we are.
kör vi. Det är så en underbar närvaro utav den helige ande på den här platsen. Underbart att prisa Gud. Och är det inte fantastiskt att vi kan ha en sån här konferens? Friheten har ett namn och han heter Jesus Kristus. Och att vi kan satsa på det en hel sån här semestermånad, julimånad. Och jag vet att det är många som är där ute och tittar på oss. Vare sig du kanske har sett många gånger eller du kanske har sett någon enstaka gång. Men du ska vara så varmt välkommen. Och ni ska veta det, att det här är någonting som ligger oss varmt åt hjärtat. Sprid ut evangeliet ut över hela Sverige, ut över hela världen. Men jag vill också tala om den här dagen att det är ju inte gratis. Det kostar någonting att driva en sån här sak, att ha en sån här konferens. Det är liksom, talarna tar inte något direkt betalt, men det är mycket omkostnader i alla fall. Så jag vill vädja till er att Sverigevisionen här på något sätt ska bara få fortsätta sprida ut evangeliet ut över hela det här landet. Ja, längre än det här landet, till Sverige, till Norge och kanske andra delar utav världen. Men det kostar pengar, så att jag talar till dig och vet att Herren älskar en glad givare. Det finns sån välsignelse, det finns en sån rikedom i att vara en givare. Det är inte alltid man kanske ser liksom välsignelserna kommer med en gång. Men tro mig, jag vet just det här, hur välsignelserna bara följer efter en, jagar efter en, och när man behöver det, då finns det där. Men det börjar lite grann med att man själv är en givare, att man ger från djupet utav sitt hjärta. Så jag vill bara tala till dig att det var någon som sa så här faktiskt, att vad du ska göra, du ska ta en stor sedel och sen ska du linda in den i en ännu större sedel och sen ska du stoppa den i kollektboxen. Vi har inte sånt där, nu kanske det är Swish och sånt här som gäller, men Herren älskar en glad givare. Och nu ska vi få se en promo här. Vision Sverige startade på grund av ett kall. Gud kallade oss att bygga en plattform för att sprida evangeliet i Sverige. Det här är de fyra pelarna som vi bygger kanalen på. Vi vill att människor ska bli frälsta. Vi har tro på en helande Gud. Att hjälpa de fattiga i Östeuropa. Och vi stödjer Guds folk i Israel. Vision Sverige har tro på att ha direktsändningar varje kväll för att förmedla evangeliet genom många vittnesbörd. Och varje år delar över 500 personer sina vittnesbörd under våra direktsändningar. Vi tycker det är viktigt att kunna erbjuda undervisning för kristna. Därför är vi fast beslutna på att producera undervisningsprogram med många olika pastorer och evangelister. Och det är också därför vi har producerat över 1000 program med flera av Guds män och kvinnor som undervisar i Bibelns budskap. Vi har alltid haft ett hjärta för att nå invandrare i Sverige som inte har svenska som modersmål. Därför har vi måndagar och tisdagar live arabiska från Stockholm med pastor Mersek Boutros. Onsdagar, torsdagar och fredagar sänder vi live på persiska och afghani. Varje lördag sänder vi det första kristna programmet i världen på kroatiska, serbiska och bosniska
med Zoran Kovacevic som programledare. Och från hösten 2020 börjar vi med en timmes spanska varje lördag. Varje söndag är en supersöndag. Och vi önskar att ge många olika församlingar möjlighet att sända sin gudstjänst och nå ut till fler människor genom Vision Sverige. Vi kan inte göra detta utan hjälp. Vi inbjuder dig att vara en del av vad Gud gör genom Vision Sverige. Stå tillsammans med oss och bli en partner idag. Ja, det är fantastiskt att få vara här ikväll och dela också ett ord från Gud till dig du som lyssnar. Hela månaden nu ser det förkunnelse, det är två predikningar, minst nästan 3-4 varje kväll. Och jag är glad att få börja här ikväll och få dela ett ord som bara Gud har lagt på mitt hjärta inför den här kvällen. Det är också underbart att vi är tillsammans nu, Norge och Sverige tillsammans. Norge, Vision Norge och Vision Sverige. Och att vi kan ha de här sändningarna tillsammans. Och så underbart att se våra norska bröder här i början av programmet. Vi längtar efter er i Sverige att få träffas igen. Gränsen är lite stängd nu. Men jag tror att den här gränsen kommer att falla snart. Och vi kommer att kunna få krama om och ge varandra en kläm. Alla härliga norrmän och vi svenskar, vi älskar Norge. Vi älskar det norska folket. Själv personligen så reser jag mycket i Norge och tycker det är så underbart att vara där. Men nu är vi här och från Sverige så sänder vi nu live från studion här i Stockholm. Bakom mig så har du en härlig bild av Stockholms innerstad. Och det är så underbart att veta vad Jesus faktiskt gör i Sverige idag. Det är en jättehärlig situation vi lever i Sverige. Mitt i nöden, mitt i corona, mitt i allt som sker, så har vi sett hur Jesus har gått in i Sveriges land, i de svenska hemmen, och rör vid svenskar över hela vårt land. Ungdomar som har psykisk ohälsa, kämpar för sina liv, får med dem och uppleva Jesus sina liv. Förvandlade liv kommer i det här. Och ikväll så skulle jag vilja dela till dig ett ord ifrån Matteus evangeliet, det 21 kapitlet. Det är nämligen så här att Jesus, var han gick omkring, så mötte han människor som var i nöd. Han gick inte, satt inte innanför synagogornas väggar, utan han gick ute på gatorna, han gick på gränder, han gick på torgen och han förkunnade Herrens ord till alla som var där. Och jag är så glad att få läsa det här bibelstället, för jag tror att det finns ett ord från himmelen till dig, du som lyssnar här idag. Det står att när Jesus skulle rida in i Jerusalem så står det att han kom som en uppfyllelse av en profetia där det står att säg till dotter Sion, se din kung kommer till dig. Och det är ordet som jag har till dig. Jesus kommer till dig, in i ditt hem, in i ditt liv. I kanske din isolerade värld. Du kanske har suttit isolerad i en lägenhet hela våren. Och du kommer inte ut och du är instängd från dina vänner. Du kanske inte kan komma och träffa andra människor. Men vet du, Jesus han kom på uppståndelsens morgon till lärjungarna som var inom stängda dörrar. De kom inte ut, de var isolerade. Och den här känslan att vara isolerad, ensam och inte ha någon att komma till kan vara jobbig ibland. Men Herren, han kom in genom de stängda dörrarna. Och nu kommer Jesus rakt in i ditt hem via tv. Han kom rakt in genom de stängda dörrarna. Och han når in till dig därför att han är en underbar frälsare. Han är en underbar frälsare som kan gå in och göra under. Och det står om att när Jesus kom in i Jerusalem och red på en åsna. Som han hade bara fått och satte sig på. Och så rider han in. Och han sa till den som ägde den, Herren behöver den här åsnan. Och så red han in. Jag glömmer aldrig en gång för många år sedan. Jag satt på ett flygplan, skulle åka till Norge, till Oslo från Sverige. Predika i Norge. Och sen så att alla flygvärdar inne på SAS hade vita handskar på sig. Och man tyckte, wow, det var ju otroligt. Vita handskar. Jag tänkte, jag måste vara en väldigt speciell person. Så jag gick in i planet och hälsade mig välkommen och ja, jag tänkte, jag har ju ett namn som kungen, kung Carl Gustav, men jag är ju inte kung. Och så sätter jag mig i flygplanssätet på rad 5. Och helt plötsligt så förstod jag varför det var sån uppståndelse. Därför att kungen i Norge var på samma plan. Han gick in och satte sig i raden framför mig. Och jag bara var där. Och jag tror att åsnan som släppte in Jesus, red in Jesus i Jerusalem,
kanske kunde tänka sig, wow, folk ropar Hosianna åt mig. Men det var inte åt honom de ropade, utan det var han som var på åsnan. Och det är honom vi talar om här ikväll. Det är inte människor, utan det är han, Jesus Kristus. Och han kommer till dig, rakt in i ditt liv, rakt in i din situation där du är nu. Du kanske är sjuk, du kanske har svåra situationer, men när Jesus kommer in i staden så blev det rörelse i staden, står det. Och då står det så här, att den stora folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde på vägen. Och folket, både de som gick före dem och de som följde efter honom, ropade Hosianna, Davids son, välsignad var han som kommer i Herrens namn. Och när han drog in i Jerusalem kom hela staden i rörelse. För jag tror att det kommer att komma en rörelse av Gud i Skandinavien. Där Gud kommer att röra vid människorna på gatan. När människor kommer på gatan och säger, Jesus, jag älskar dig. Öppet kommer att bekänna, Jesus är min Herre. Inte skämmas för att vara en kristen. Jag har varit lite älskande om man ska inte berätta att man är en kristen. Men vet du, det där kommer, de där murarna håller på att falla. Både i Norge och Sverige, Danmark och Finland. Och jag tror att en stor andlig väckelse är på väg över det här landet. Och därför är vi så glada att komma till dig från Vision Sverige den här månaden. Varje kväll. Och tala Guds ord in i ditt liv. Upplyfta ditt liv. Inte avliva, utan uppliva dig. Jag tror faktiskt att Jesus är fantastisk. Att komma in i människors liv. Där människor lider. Där människor har det svårt. Så var du än är. Var du än befinner dig ikväll. Ska du veta. Jesus vill komma till dig. Du kanske har synd i ditt liv. Du har känt att jag har brutit mot Gud. Jag har gjort illa mot andra människor. Utan Jesus är där för att hela dig. För att verkligen göra ett under liv. Och förlåta dig dina synder. Han är en underbar Jesus. Han håller ingenting emot dig. Han är för dig. Gud är inte emot dig. Utan var du än är. Var du än befinner dig. Var du än har gjort. Hur mycket elände som du har varit med om. Så är han din förlåtande Jesus. När Jesus kom in i staden så blev det rörelse. Och de undrar, vem är det här? Det är profeten. En del, när fariserna såg att, oj, vad de lovar Gud. Och så de sa, tyst, ni får inte ropa. Så då sa Jesus, nej, om inte de ropar så ropar stenarna. Och jag tror faktiskt i Sverige idag, nu börjar stenarna ropa. De som sitter på fängelserna, som har varit lagbrytare, de börjar bli frälsta. De som sitter på psykisk ohälsa, på SIS-hem, som kämpar med svåra ungdomar, möter Jesus idag. Det är stenar som börjar ropa i vårt land. Och de här stenarna, de kommer att bli enorma kraftig rörelse. Som kommer att slungas mot fienden. Han som kom för att stjäla, slakta, förgöra. Så kommer liv och övernog komma. Jag var med om det här i Ryssland för många år sedan. När jag åkte dit för cirka 30 år sedan. Så 35 år sedan så åkte jag in i Ryssland första gången. Och fick vara med om att se en hel kontinent förvandlas. Ett land som har varit så sargat av kommunismen, sönderbrutet, nedtryckt och på alla sätt. Människorna, inte en glad människa jag såg på gatorna. Men vet du vad? Idag när du går på gatorna i Moskva, i Sankt Petersburg, i Khabarovsk, i Irkutsk, så ser du glada ryssar som har mött Jesus i sina liv. Som inte skäms för att tro på Jesus. Höga tjänstemän i Ryssland tror idag på Jesus Kristus. Det har skett en förvandling. Jesus, när han kommer till byen, när han kommer till staden, då blir det rörelse, då blir det glädje i staden. Och det var precis det ordet Gud gav oss förra året när vi började med tältmötena tillsammans med Sebastian Saxet. Och det var att det ska bli glädje i staden. Per Kalins morgonluft har ju ringt i mitt hjärta att den här kön av människor som ringlar sig upp till den gamla kyrkan. Det har varit dött, inte det har varit någon vecka, så helt plötsligt blir det liv. Jag tänker på lilla Sävsjö faktiskt förra året när vi kom dit. Och vi tänkte, kommer något folk till det tältet? Det var ett stort tält, 4000 människor rymdes där. Och så ser vi bilkön som väller ner. Vi fick skjuta upp mötet i 15 minuter för att det var 2 kilometer bilkö för att komma in i tältet. Och se tältet fyllas kväll efter kväll. Och hundratals människor sökte Jesus till frälsning. Det är det som vi längtar efter. Och därför så gav Gud mig ett ord faktiskt i början av det här året. Och det var att det skulle komma en svår tid. Och det har verkligen varit. Och det är en svår tid för många människor över världen idag. Tänk bara på Indien och USA nu. Med här coronan sprider sig som en löpeld. Det är inte över än.
Men då gav Gud mig ordet från Jobs bok, där det står i för sista kapitlet: efter detta levde Job i 140 år. Det kommit efter detta. Efter vad du går igenom nu, vad du kämpar nu. Det är inte över än, det är inte slut än. Det är liksom inte finished. Det kommer efter detta. Och efter detta behöver det inte vara tragedi. Det kan bli en uppresa. Du kanske har förlorat din affärsrörelse. Du har känt att det du kämpar med, det håller på att gå sönder. Ditt livsverk håller på att rasa ner. Men vet du vad? Det kommer inte efter detta. Precis det hände med Job. Han drabbades inte av corona. Han drabbades av sår över hela sin kropp. Och det såg ut som han skulle dö. Alla hans barn dog i en fyllefest. Och han bara vänner som talade fel inriktning i honoms liv. Men ingenting hjälpte. Men en dag bar han för sina vänner och Gud upprättade Job. Och det blev ett efter detta. Det stod faktiskt inte att han hade någon gång mer sjukdom i sitt liv. Efter det. Han var fri, han fick tillbaka dubbelt igen. Och jag känner en Gud som kan ge tillbaka när man har förlorat. Jag känner en Jesus, när han kommer in i staden så bringar han liv och rörelse. Vet du, när Jesus är in i Jerusalem, vet du vad som hände? Det stod säkert människor ut med vägen som hade blivit hjälpt av Jesus. Kanske Bartimeus stod där och ropade Hosianna. Jesus, kommer du ihåg mig? Jag var blind, jag satt vid vägen och tiggde. Och när du kom in i vår stad så kom hela staden i rörelse. Och jag fick min syn. Hosianna, tack Jesus vad du gjorde i mitt liv. Kanske kvinnan med blodgång stod där och tänkte liksom att ja, jag måste få säga tack till Jesus. Jag hade blött i 12 år uppe i Kapernaum. Men när Jesus kom tänkte jag, om jag bara får röra vid hans mantel så blir jag frisk. Och jag tänkte, det är precis det där som man tänker på ibland. Kanske du är en sån där person som sitter här. Och du skulle vilja tacka Jesus för vad du håller på med i ditt liv och vad du är i ditt liv. Men jag tror, förstår du, att var du än finns nu, var du, om du är i Norge, om du är i Nordnorge på Lofoten, eller om du är i södra Sverige, eller om du sitter i Stockholm, eller Göteborg, eller Oslo, Stavanger eller Bergen, eller någonstans Mollösund, eller var du än är på västkusten, så ska du veta det. Jesus kommer in i ditt liv. Han kommer in för att förvandla det som är brutet. Hela det som har gått sönder. Det som är brutet i liv kan han ta hand om. Därför att han är frälsaren. Den som vi tror på, den som vi älskar. Och du kan börja älska honom. Kanske aldrig har tagit emot Jesus i ditt liv. Det här kanske är främmande för dig. Men ikväll kommer han till dig. Knackar på din hjärtedörr och säger, jag vill komma in i ditt liv. Jag vill förlåta dina synder. Jag vill göra ett nytt liv i ditt liv. Och det är den Jesus vi talar om. Det är den Jesus som förbarmar sig över det som har gått sönder. Det som är krossat, det som är sargat. Jag bara ber för dig idag. Jag ber att den helige ande ska röra vid ditt liv. Så att när du finns, var du än finns. Så kanske du är en Bartimeus. Som sitter vid vägkanten. Du är sjuk. Och jag fick det till mig igår. Jag var ute på sjön igår. Så bara kom till dig. Imorgon kväll ska Jesus hela sjuka. Där du sitter i ditt hem. Du kanske sitter där med en reumatism. Du kanske sitter där med en cancertumör. Du har precis fått reda på. Du kanske har fått uppleva att livet håller på att slockna nu. Att det är kanske inte corona. Det kanske inte annat som du kämpar med. Och nu har du fått beskedet. Det finns inget hopp. Allt är över. Men vet du vad? Det finns en Gud i himmelen som ger hopp. Det finns en Jesus som kommer in till oss när det inte finns ett hopp. Det finns en Gud i himlen som älskar den som är sönder. Den som har gått brutits ner. Han finns där just för dig. Och idag så vill jag säga till dig, var du än sitter i Skandinavien. Jesus vill komma till dig. Han är en Gud som kommer där det är mörker. Där det inte finns hopp. Där det inte finns någon utväg. Där är han utvägen. Så när det står så här om honom. Vad hände då? När stenarna började ropa Hosianna. Jo, det stod de allesammans. Kanske mamman som hade förlorat sin son. Som Jesus talar om. Som står och talas med Bibeln. I Nain. Och så dör sonen. Och så kommer den här stunden där. Sonen ska begravas. Man lägger upp pojken på kistan. Det är en död pojke som ligger i kistan. Det är den änkans son. Bara att höra den tragedin har dött. Det sista hon ägde i livet, det var borta.
Och så låg sonen, man skulle ta honom till begravningsplatsen. Hålet var grävt, man skulle sänka ner dem. Men vet du vad? Då kom det en Jesus och gick förbi det där begravningståget. Och vet du, han rörde vid hans kista. Och det ordet jag vill ge till dig. Det kanske är en annan typ av kista i ditt liv. Som håller på att skapa död av olika omständigheter i ditt liv, ditt äktenskap och din familj. Men Jesus vill röra vid kistan i ditt liv. Han vill röra vid den här omgivningen runt om dig som har fått ner dig i mörker. Som är på väg att begrava ditt liv i mörker och elände. Den Jesus står och knackar på din dörr den här kvällen. Den Jesus är där för att komma till dig och säga nej, det är inte ute med dig. Det finns hopp för dig. Hon stod säkert där i Jerusalem, för alla var i Jerusalem den här dagen. Och hon ropade, Hosianna, Davids son. För hon kom ihåg, Jesus hjälpte mig. Jag har mött människor genom åren, jag har rest i nästan över 60 länder. Och prickat evangelier, människor som har stått vid vägkanten. I livets vägkant. Människor som har stått där med hopplösheten i sina ögon. Och jag har fått vara med och dela Jesus kommer till dig. Jesus kommer till dig ridande på en åsna. Han kommer inte i en limousin, han kommer i en enkelhet. Men han kom med ett kraftigt budskap som förvandlade tusentals människor. Och de stod där nu i Jerusalem. De stod där och lovade honom. Välsignad var det han som kommer i Herrens namn. Han är där just nu därför att det finns någon där ute. Någon, du är någonstans där ute i en lägenhet någonstans i Skandinavien. Du är där, hopplösheten har slagit till dig. Nu kommer Jesus rakt in i ditt liv. Han kommer bara precis där du är. Så finns han där för att röra vid dig, för att hjälpa dig, för att uppliva din ande här. Ikväll är det inte frågan att bryta ner ditt liv. Gud vill upprätta ditt liv. Och det är just den här Jesus vi talar om ikväll. Inte en religiös Jesus. Som bara sitter på en vägg i en bild i ditt hem. Utan en Jesus som har skrivits in i ditt hjärta. Och det är den Jesus som ikväll ska flytta in i ditt liv. Flytta in i din livsomständighet. Och säga till dig, det finns hopp för dig. Ikväll är den Jesus här. Ikväll finns det en levande frälsare som kommer. Ner i djupet. Ett ord jag fick från Guds förra år så starkt. Det var han drog mig upp ur fördärvets grop. Lite senare ikväll ska du få höra min älskade vän och broder Tord Renkel. Som levde, hade ett förfärligt liv. Men hur Gud räddade hans liv för över 40 år sedan. Och du kommer bli rörd och höra honom tala Guds ord till dig här ikväll. Men det finns någonting fantastiskt i den helige ande. För varenda person här ikväll. Vem du än är. Var du än är. Var du än befinner dig. Vilken nivå du är. Rik eller fattig. Jude eller grek. Om du kommer från Syrien. Eller Libanon eller Armenien. Eller Saudiarabien eller Sverige. Norge, Finland. Har ingen betydelse. Jesus älskar alla människor. Och han dog för alla människor. Så när Nain. När änkan från Nain stod där. I Jerusalem på gatorna och. Började undra, är det den där Jesus som förvandlade? Så visste han, det var den Jesus som förvandlade hans liv, hennes liv och hennes sons liv. Jag kan tänka mig att det fanns en annan där, han heter Lazarus, han var död, men han blev uppväckt. Jag kan tänka mig att Jairus dotter stod, ända från Kapernaum ner till Jerusalem och så... Hosianna, kom du ihåg, jag var död, men jag fick liv. Det är den Jesus som vi talar om ikväll. En Jesus som skapar liv, som ger liv och som kommer till dig den här kvällen. Och nu när vi går mot avslutningen av den här första predikan så vill jag bara be alldeles strax en bön för dig. Så att du ska få uppleva i ditt liv att du är inte ensam nu. Vi här i studion här i Stockholm, vi är med dig. Vi finns på din sida. Vi är med dig. Vi står med dig i bön. Och du kan skriva in ditt. Du kommer få möjlighet att skriva in dina bönämnen här ikväll. Du kanske har sjuka människor som kämpar vid din sida. Som inte kan gå på ett möte. Inte komma till en kyrka. Du är bara ensam. Men där finns Jesus för dig. Och han kommer till dig ridande på en åsna.
rakt in i ditt liv, rakt in i din framtid och skapar en framtid, och det kommer ett efter detta. Jesus kommer till dig. Du kanske har drabbats av corona och du har kämpat och du kanske fortfarande kämpar. Även om du håller på att dra undan nu, så är det underbart också att veta att mitt i det du kanske har gått igenom och du är fortfarande sjuk, du är fortfarande trött, du är fortfarande sliten, då står det i min bibel, han ger den trötte kraft. Han förökar den maktlösa styrka och han ger dig nya vingfjädrar. Och det är precis det Gud vill ge till dig här ikväll. Nya vingfjädrar. Du ska flyga igen som en örn. Han ska hjälpa dig. Och du som är här och aldrig har tagit emot Jesus, aldrig har upplevt Jesus i ditt liv. Du kanske bara slog på tv:n här, du på dag så sitter du här. Kanske någon ringde dig, en vän ringde dig, så du måste lyssna ikväll. Nu är han där och kommer till dig. Så låt oss be tillsammans. En frälsningsbön om Jesus Kristus. Jesus, jag bara tackar dig och jag prisar dig för den här kvällen. Vi bara känner din närvaro här i studion ikväll. Du kommer till den svage, du kommer den som inte är någonting. Och du älskar var och en lika mycket. Och nu ber vi för den där person som behöver hjälp, som är sjuka, som behöver helande. Vi ber om helande Jesus på ett alldeles speciellt sätt. I Jesu namn. Och nu vill vi ta emot Jesus nu, så bara säg så här, Jesus, kom in i mitt liv. Förlåt mig min synd. Rena mitt hjärta. Jag tror att du dog för mina synder och du uppstod igen på den tredje dagen. Amen. Den bönen räckte. Vet du, det fanns en man i Bibeln, han var rövare, han hängde på korset tillsammans med Jesus. Han sa, Jesus, tänk på mig. Det räckte. En bön som den mamman bad, som hade en dotter som var demonbesatt. Hon bad, Jesus, tänk på mig. Hjälp mig. Det räckte. Det finns en Gud som gör under här ikväll. Lite senare ikväll ska vi också be för sjuka i slutet, den sista timman. Och ta lite mer om detta. Men ta emot Jesus. Gud välsigne dig nu. Amen.
törstar, fall på nytt igen. Fall på nytt igen. Oh, igen. Fall på nytt igen. Fall på nytt igen. Yes. Vilken fantastisk predikan av Carl Gustaf Severin. Helt fantastiskt. Känner ni verkligen hur att man blev så uppmuntrad och man kände bara ens ande blev upplyft? Och jag vet att ni blev det också där hemma. En sån predikan där man verkligen kan få ta emot av Guds ande och få känna den här uppmuntran. Och som sagt, som han sa också, vi kommer be sen i senare programmet för er som är sjuka. Och som har en massa andra böneämnen så vill vi stå tillsammans med er och be tillsammans med er också. Och så jag vill verkligen säga ett stort tack till Carl Gustaf Severin att han var här och predikade ett sånt fantastiskt budskap. Men vi kommer få se mer av honom i den här kvällen. Men vi kommer också att gå in i alldeles strax här och få höra kvällens nästa predikant, nästa talare, Tord Renkel. Och de har ju en fantastisk story här som de också senare vill dela med oss. Så ni måste stanna kvar och lyssna på hela programmet, för det här är ju superintressant och det vill man inte missa. Så, men vi säger så här att vi går vidare i programmet och så fortsätter ni, så hänger ni med oss och Gud välsigna er. Häng med oss. Jesus, lover of my soul, Jesus, I'll never let you go. You're taking me from the miry clay, you set my feet upon a rock, and now I you
Jesus, I'll never let you go. You're taking me from my clay. You set my feet on a rock. Now I know I love you. I need you. Though my world may fall, alltså vilken underbar sång. Jesus, han som älskar vår själ så mycket. Man har så mycket att vara tacksam för. Jag kommer att komma in i det, men alltså jag måste säga det. Jesus betyder allt för mig. Och har gjort under många, många år. Och är väldigt privilegium för mig att få stå här och tala till er till Sverige. Men även till Norge här, va. Känns väldigt roligt. Jag hoppas ni förstår min ganska hyfsade stockholmska, så att ni hänger med lite på vad jag säger. Jag ska försöka undvika de mest största fallgroparna, så att säga. Men jag vill läsa en text ifrån Lukas evangeliet, det 19 kapitlet och den från vers 41. Lukas 19 och från vers 41. När Jesus kom närmare och såg staden brast han i gråt över den och sa: tänk om du idag hade förstått också du vad som ger dig verklig frid. Men nu är det dolt för dina ögon. Och det första som slår mig när jag läser den här texten, så är just den här Jesu kärlek, Jesu omsorg. Hur han faller i gråt över staden. Och det här är inte den enda gången som vi ser att Jesus gråter. Det händer på flera ställen i evangelierna. Han grips i sitt hjärta. Och han gråter ju inte över byggnaderna. Han gråter inte över murarna. Han gråter över människorna i den här staden. Och jag vet, jag har mött människor som säger så här att, ja men alltså, om Gud verkligen finns så verkar han inte bry sig. Men då vill jag säga idag att, ja men, ingenting kan vara mer fel än det. För Gud finns och Gud bryr sig. Tänk, han bryr sig så våldsamt mycket så han sände sin enfödde son för att liksom du skulle få liv, för att du skulle kunna bli frälst, för att du skulle kunna få ett nytt liv. Så mycket älskar dig. Bibeln säger så här: Gud är kärlek, och det yttersta beviset på den kärleken, det är att Jesus sände sin son Jesus Kristus. Och så står det så här om sonen, att han utstrålar Guds härlighet. Han utstrålar Guds härlighet och han uppenbarar Guds väsen. Så det betyder faktiskt att i Jesus så ser vi Gud. För Bibeln är väldigt tydlig. Jesus sa bara det han hörde Fadern säga. Han gjorde bara det han såg Fadern göra. Så i allt som Jesus gjorde så representerade han Gud och Guds vilja. Så tänk att varenda gång som Jesus tittar på en människa och säger: dina synder är förlåtna, så var det Guds fullkomliga och perfekta vilja att förlåta alla synder. När han vänder sig till en sjuk och säger att du är helad. Varenda helande som skedde, det var ett uttryck utav Guds vilja. Och jag brukar tänka på det här, jag har en sån här favorit bibelvers, Markus 2, va? Så talas det om en spetälsk man, sån här människa som ingen vill röra, ingen vill komma nära överhuvudtaget. Så kommer han till Jesus och han ropar till Jesus och han säger det: om du vill så kan du göra mig ren. Och Jesus tittar på honom och säger då: ja men jag vill. Och i den stunden
så blev mannen ren. Så att Gud vill hela de sjuka. När han befriade någon ifrån onda andar så var det Guds vilja. För han vill inte att någon människa ska leva i fångenskap och vara plågad på olika sätt. Vi måste förstå det att Gud är inte emot oss. Gud är för oss. Romarbrevet talar väldigt mycket om det. Gud är för oss. Och om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Han som inte skonar sin egen son utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han kunna göra något annat än att skänka oss allt med honom? Så att allt kan bli oss givet genom Jesus Kristus. Då får vi tänka på det att när Jesus grät så var också det här en gråt som kom ifrån Guds hjärta. Han grät över Jerusalem. Han grät över människorna i staden. Och han är densamme idag. Och du vet, jag tror att det går ett gråt ut ifrån hans hjärta över Sveriges land idag. Jag tror att han gråter över Stockholm. Han gråter över Göteborg. Han gråter över Malmö. Jag kommer själv ifrån en liten stad som heter Bollnäs. Men jag vet det. Han gråter också över Bollnäs. Jag tror han gråter faktiskt över varje stad och varje samhälle i det här landet. Men för att han känner, han har en sån känsla. Inte för städerna, inte för byggnaderna. Han bryr sig inte om vad det finns för byggnadsverk i staden. Men han gråter för varenda människa. Och han ser precis all den nöden som finns. Han ser orättvisorna. Han ser allt det här våldet. Han ser all nöd. Han ser varje person. Och han vet precis vad du går igenom just nu. Du kanske gråter. Men då ska du veta, men Jesus kanske gråter med dig. Du vet, om du gläder dig, då gläds han med dig. Om du jublar, så jublar han med dig. Om du har sorg, ja men då delar han din sorg. Men vet du, så är det faktiskt så här. Om du är deprimerad, så är inte han deprimerad tillsammans med dig. Utan då vill han lyfta upp dig. Och han vill ta dig ut ur detta. Men han har känslor, han gråter. Han gråter för det här landet idag. Och jag tror att det ropet som går ut från honom, det är detsamma som det vi läste här. Tänk om du idag hade förstått också du vad som ger dig verklig frid. Men nu är det dolt för dina ögon. Att någonting är dolt, det betyder att det är någonting som finns där, men man kan inte se det. Någonting var gömt. En hemlighet skulle bli synlig. Och vet ni att den hemligheten var faktiskt Jesus Kristus själv. Och hela gamla testamentet är full av profetior. Full av bilder. Full av symboler om Jesus. Så Bibeln, hela Bibeln handlar egentligen om Jesus. Kristendomen handlar om personen Jesus. Så därför brukar vi säga så här. Kristendomen är inte en religion, utan kristendomen, det är en relation med den levande Jesus. Kristendomen är inte en massa regler och lagar och förordningar som man måste följa för att behaga Gud. Kristendomen är att du är älskad utav Gud och han vill förlåta dig och rena dig från alla dina synd. Allt handlar om den här relationen, närheten med Jesus Kristus. Och man behöver egentligen bara våga överlämna sitt liv till honom. Våga bara säga det här. Ja men herre, man behöver inte krångla till det. Man behöver inte tända massa ljus. Man behöver inte hålla på med massa. Man kan bara säga, men herre, jag förlåt mig. Hjälp mig i den här situationen som jag befinner mig i just nu. Jag vet, när jag var en ung pojk, jag växte upp i ett kristet hem. Och jag gick i söndagsskolan.
Och där lärde man alla de här berättelserna. Ni vet de här Daniel i lejongropen och Sadrak, Mesak och Abednego, och Josef i brunnen och Sackeus uppe i trädet. Alltså jag fick höra alla de här historierna. Men på något sätt så var själva budskapet i dem var dolt för mig. Jag kunde inte se det, jag kunde inte förstå det, jag kunde inte fatta hur det här skulle kunna hjälpa mig. Så att jag lämnade Gud, det är väldigt tidigt, jag kanske var en 11-12 år gammal när jag beslöt att nej, men det här är inte min väg. Och vad som hände då, jag slutade, alltså jag var en vanlig gråtjuv, sådana här som det går dussinet av i förorterna runt om i Sveriges land. Va? Och liksom, jag klarade inte av mig själv i nyktert tillstånd, så att därför såg jag till att jag skulle vara drogad hela tiden, för då tänkte jag, ja men då är jag ju ändå någonting. Och någonting blev jag ju, jag blev ju ett vrak. Ett fullständigt vrak blev jag. Men vet ni vad? Jag hade en övervakare. Och ni har precis lyssnat på honom här. Han heter Carl Gustav. Och han fick på lustiga vägar så fick han in mig här på LP-stiftelsen. Det där kan vi ta senare ikväll kanske. Men liksom han fick in mig på LP-stiftelsen. Jag kommer på LP-stiftelsen. Och där har de då varje morgon så läser de Bibeln. Ett kapitel innan man då ska sticka iväg och göra sina grejer, jobba lite grann eller vad man nu höll på med. Och vet när vi börjar läsa ett kapitel om dagen så hände någonting i mig. Plötsligt så börjar de här gamla söndagsskolberättelserna börja dyka upp i mitt hjärta. Plötsligt så börjar jag förstå vad hela tiden det handlar om. Och vet ni vad, jag mådde dåligt när jag kom dit och nu börjar jag må ännu sämre. Och någonting så, nu har jag fått lära mig efteråt vad det var för någonting. Det är ett gammalt ord som heter syndanöd. Men det var bara det att jag fick en skuld. Va? Jag kände skuld när jag läste alla de här berättelserna. Och jag vet, jag brottades med Gud. Men sen så vet jag det en kväll. Den 17 mars tror jag att det var. Jag kommer inte ihåg exakt nu. 1983. Så ber jag mig. Och jag bara säger det. Ja, men Jesus. Jesus, om du är verklig, om du är sann, så vill jag ta emot dig nu. Då vill jag att mitt liv ska bli förvandlat nu. Och vet ni, jag började gråta. Och jag hade inte gråtit på många, många år. Men du vet, jag grät precis hela natten. Jag grät ända tills solen gick upp på morgonen. Och du vet, när solen kom upp, jag hade gråtit klart, att det fanns inga tårar kvar, så visste jag en sak. Jag var fri. Jag var förlåten. Vet ni att friheten har ett namn, och det namnet är Jesus. Och jag kände hur den här friheten bara genomströmmar hela min varelse. Jag säger inte att allting blev perfekt med en gång. Jag säger inte att allting ordnade upp sig med en gång. Men en sak visste jag. Jag var förlåten. I övrigt fattar jag inte mycket, om jag ska vara ärlig. Jag fattar inte vad som hade hänt mig, jag fattar inte konsekvenserna eller någonting. Men från mörker till ljus, från ångest till frihet med en gång. Friheten har ett namn. Han heter Jesus. Och jag fick möta Jesus. För första gången så fick jag verkligen smaka på vad verklig frihet är för någonting. Och jag fick smaka på verklig frid. Den här friden som Jesus talade om. Som han talade ut över Jerusalem. Som han talade om inför sina lärjungar. En frid som övergår allt förstånd. Och det som jag sa, det betyder inte att alla problem försvinner. Men det finns, vi lever inte lyckliga alla dagar på grund av det. Men det finns någonting med den här friden från Gud som är så häftig. Den är så skön för att den går på djupet och den bär igenom allting som man kan gå igenom. Va? Och jag vet det står i herdesalmen, så står det så fantastiskt. Där att Herren är min herde, den kan ju den här salmen, många av er i alla fall. Men då står det så här, om jag än vandrar i dödsskuggans dal så fruktar jag ingenting ont, ty du är med mig. Tänk om en vandrar i dödsskuggans dal. Tänk i de här tiderna. Vi har de här coronatider och allt vad det är. Det finns många anledningar liksom, kanske att vara orolig och så vidare. Men tänk, för du behöver inte vara orolig. Du behöver inte vara rädd. För att i allt detta så finns det någon som är med dig. Det finns en grundtrygghet i ditt liv. Du har frid med Gud. Och vet ni, jag tror det häftigaste som finns, det är just den här känslan. Jag har frid med Gud.
Och det är någonting underbart. Jag tror det bästa en människa kan uppleva. Han är med dig. Och du vet, han är alltid nära dig. Han är, har lovat att alltid vara med dig. Och när han är med dig, när han är nära dig, så är han nära dig med allting som han är. Med allting som han har, så är han nära dig. Ibland kommer den här frågan, jag frågar mig själv det många gånger. Ja, men han är alltid nära mig. Hur nära honom vill jag vara? Och det kan ju vara en annan fråga. Men han är alltid nära. Han är trofast i sitt ord. Han är trofast till sina löften. Och du vet, när han kom, så kom han för att presentera sitt eget rike. Och det står om det riket. I Romarbrevets 14 kapitel så står det så här. Att Guds rike består inte i mat. Det består inte i dryck. Utan i rättfärdighet, frid och glädje. Frid och glädje i den helige ande. Och eftersom Jesus kom för att proklamera sitt rike. Han kom för att manifestera sitt rike här på jorden. Och han har ständiga följeslagare. De två ständiga följeslagarna, de heter glädje och de heter frid. Där är frihet. Där Jesus är. Där är frihet. Där Jesus är. Där är frid. Där Jesus är. Där är glädje. Där Jesus är, där finns det förlåtelse. Där Jesus är, finns det helande. Igenom allt så vill han komma med sin frid, med sin glädje. Och han vill vara nära dig, mitt i din situation. Jag kommer ihåg, jag har varit missionär i Myanmar. Som tidigare hette Burma, i många år. Och jag var där ute. Och så får jag ett samtal från min mamma. Hon sa, jag har dåliga nyheter. Och jag tänkte, men okej, vad är det mamma? Berätta för mig. Så berättade hon, jo men förstår du, jag är sjuk, jag har fått cancer. Och du vet, det här är ju inga nyheter som man vill höra. Du vet, mamma ska ju aldrig dö. Mamma ska leva för evigt, va? Det här var jättejobbigt. Så jag sa, okej mamma, jag ska omedelbart, jag ska sätta igång och be för det, och jag ska varsko kyrkan och allting. Vi ska be för det, mamma. Så när jag hade lagt på luren så började jag be för henne. Och jag bad. En minut, två minuter. Och så känner jag hur det bara börjar bubbla inom mig. Och jag känner en sån glädje bara strömma ut ur min själ. Och jag tänkte, men vad hela världen är det som händer? Jag blev lite sur på mig själv. För jag tänkte, det här är ju allvarligt bönämne. Alltså, nu får jag bli lite seriös här. Så jag kvävde det här skrattet, det här bubblet inom mig. Och sen så försökte jag vara lite seriös och be. Och jag hade bett några minuter. Samma sak hände igen. Det bara bubblade, bara bubblade, bara bubblar. Och jag var sur igen. Samma sak hände. Jag försökte vara seriös. Sen tredje gången så bara började jag bubbla, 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 bubbla. Och då förstod jag det. Ja, men vänta nu. Det är Guds rike. Det är rättfärdighet. Det är glädje. Och det är frid i den heliga ande. Och jag kände hur denna glädje bara tog över. Och jag började skratta. Jag började skratta. Jag började skratta. Och vet ni vad? Jag ringer hem till min mamma. Så säger jag så här. Hörru mamma, ta det lugnt. Det ordnar sig. Det kommer bli jättebra det här. Och du vet, min mamma, jag hälsade på henne idag. Hon är 91 år. Det ordnade sig väldigt bra. Men det vill säga, där Jesus är. För friheten har ett namn. Där Jesus är, där finns det frihet. Där Jesus är, där finns det helande. Där Jesus är, där finns det frälsning. Där Jesus är, där finns det liv. Där finns det frid. Finns allt vad du behöver. För allting finns i Jesus Kristus. Det står faktiskt här att i honom finns rikedom, visdomens och kunskapens alla skatter gömda. Allt finns i honom. Så söker du din frihet. Behöver du frid och ro i din själ? Du kanske kämpar med saker och ting i ditt liv. Jag vill bara tala om för dig. Friheten har ett namn. Det är Jesus. Det är Jesus Kristus. Vet jag såg det inte. Det var dolt för mig. Det fanns så nära och ändå så långt bort. För jag kunde inte se det. Men nu vill jag tala om för dig, Jesus är nära och han vill vara nära dig och han vill att du ska vara nära honom. Han sa så här, jag är vägen, jag är sanningen, jag är livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig.
Han är den enda vägen. Och jag tror att idag så vill han bara inbjuda dig. Så att du, och han kanske uppmuntrar dig till att låta honom vara sanningen i ditt liv. Låta honom vara vägen i ditt liv. Att låta honom vara det överflödande livet i dig. Men det börjar väldigt mycket med det här att våga lämna sitt liv till honom. Och som sagt, jag vet inte vad du går igenom just nu. Du kanske är sjuk i corona. Du kanske är sjuk i andra. Jag tänkte när jag bara nämnde ordet ångest här lite tidigare. Och jag kände när jag nämnde det ordet så kände jag det. Att det är någonting där som bara, jag tror att du sitter där ute. Som har gripits av svår ångest. Och du kan inte riktigt definiera. Du vet inte riktigt var det här kommer ifrån. Men det är som om det bara har intagit din själ. Och du vet inte hur du ska komma ut ur detta. Då vill jag att du kanske ska ringa till oss, eller att du ska skicka in kanske bara en hälsning till oss och tala om för oss att vi kan be speciellt för dig. Men jag vill bara tala om för dig, friheten har ett namn. Friheten är Jesus Kristus. Han kan lösa dig från detta i den här stunden. Och du vet, ibland behövs det bara Jesus, hjälp mig. Men det är också så här, ibland behöver vi hjälp. Vi behöver ha något som ber för oss. Ja, men då får vi göra det. Och jag tänker också, du kanske sitter där ute. Du kanske har missbruksproblem. Det kan vara receptbelagda tabletter. Eller det kan vara en massa. Eller det kan vara liksom att du är ute och söker på andra saker. Men vet ni, det finns frihet även om från missbruk. Det finns frihet ifrån beroende. Det finns frihet från alkoholism. Friheten finns i Jesus Kristus. Så att ikväll sen skulle vi vilja be för de här sakerna. Men jag vill bara be en bön här nu. Och jag har tappat tiden över klockan och allting sånt här. Men jag vill ändå bara be en bön för dig just nu där du sitter. I din tv-soffa, om du sitter framför tvn, om du sitter framför paddan, om du sitter framför telefonen, var det än är. Det finns så många, men vet ni vad? Det finns inga avstånd i Guds rike. Guds närvaro, Guds härlighet, Guds helande kraft kan bara flöda igenom dig just nu. Och jag vill be speciellt för dig som kanske inte har tagit emot Jesus i ditt liv. Det är bara att säga till jag. Och Herre, nu vill jag bara be för varenda en som sitter där ute i tv-sofforna. Jag bara tackar och lovar dig för din närvaro. Jag tackar dig för att din närvaro och din härlighet bara får komma rakt in i vardagsrummet. Komma rakt in i bilen. Komma rakt in i där de här olika människorna sitter. Och jag bara tackar och lovar dig för att din närvaro är verklig. Och den är märkbar. Och jag tackar dig Herre för att du rör vid människor just nu. Jag tackar för att du rör vid de här som har ångest. Som har en svår ångest i sina liv. Tack för att du rör vid deras hjärtan. Tack för att du rör deras själ Herre. Och jag bara tackar och lovar dig för de som brottas Herre. Med de här missbruksproblemen och olika beroende grejer. Men Herre, jag bara tackar och lovar dig för att allt detta det tog du på Golgata kors. Och därför Herre så bara kan jag frimodigt proklamera att det finns frihet i ditt namn Jesus Kristus. Och om du kände dig att ja, men jag behöver lämna mitt liv till Jesus. Jag behöver se en förändring i mitt liv. Så kan du bara be med mig lite snabbt i den här bönen. Då behöver du bara upprepa det jag säger. Och det här är väldigt enkelt. Vi behöver inte göra det krångligt alls. Du behöver bara säga så här. Jesus, här är jag. Ta emot mig nu. Och nu vet jag Herre. Att jag är din. Och du är min. Och för evigt får vi vara tillsammans med varandra. Tack för att du har frälst mig. Amen. Amen. Tack ska ni ha för att ni lyssnade
på med den här stunden. Och vi kommer tillbaka, jag och Carl Gustav. Det har jag avslöjat lite grann här kanske, men det är helt okej. Okay. Alltså lite, du vet, tron kommer av upprepning. Det sa alltid min gamla pastor Brorspets. Tron kommer av upprepning, sa han. Och det är faktiskt sant. Gud välsigne dig, kära vän. Amen. Trofasta kärlek. Du där hemma, sjung med oss. Din trofasta kärlek aldrig mig lämnar. Din barmhärtighet, den kan aldrig ta slut. För den är ny varje morgon. Ny varje morgon. Stor.
sluter mig på alla sidor, och du håller mig i din hand. Du omsluter mig på alla sidor, och du håller mig i din hand. Oh, till din trofasta kärlek. Din trofasta kärlek aldrig mig lämnar. Din barmhärtighet, den kan aldrig ta slut, för den är ny varje morgon. Fantastiskt, din trofasta kärlek aldrig oss lämnar. Det är helt underbart att få vara här tillsammans med dig, Tord. Detsamma. Tänk att vi skulle hamna på samma tepa utan att någon visste om vår historia. Jättehäftigt alltså. Vi har ju känt varandra, hur länge är det, 40 år? Ja, vi har känt varandra i 40 år skulle jag tro. 40 år. Jag har varit frälst nu i 37 år och det var väl ett par, tre år innan. Ja, alltså. Står det så att Tors mamma, Mary, som du hälsade på idag, du berättade. Ja. Tack för en fantastisk förkunnelse idag också. Och då hade du en pappa som heter Jack. Ja. Och de var medlemmar i Södermalmskyrkan i Stockholm då jag var pastor där. Och blev väldigt goda vänner till oss. Mm. Otroligt goda vänner. Och jag minns en gång när jag var hade väldigt, väldigt tufft. Jag hade lunginflammation, legat sjuk i 7 veckor. Så de tog oss, Monica och mig, ända till Kanarierna för att vi skulle få ny kraft och ny styrka. Glöm aldrig det, va? Ja, det gjorde de aldrig med mig. men det var jättebra. Alltså. Ja. Men i alla fall så minns jag när jag träffade dig första gången hemma hos din mamma och pappa. Ja, det gör det. Och då var du lite påtänd, tror jag. Du kom ja, hem. Det var säkert. Du var ganska illa ute, va? Eller? Ja, det var det ju. Det var ju perioder det där också, men då var jag nog ganska illa ute. Ja. Du var narkoman. Ja. Och jag vet, jag glömmer aldrig din mamma. Jag tänkte på det, ni som är mammor. Ja.
Att liksom, med en mamma som ber, det är det farliga som finns för djävulen egentligen. Ja, men det är det. Och det, alltså, det är omöjligt att stå emot. Ja. Det är så. Men vet du, jag hörde henne. Jag hörde många gånger när jag var hemma hos dem eller när jag kom och hälsade på eller när jag sov över där. Så hörde jag henne be. Och jag hörde henne be för mig. Ja. Och jag tyckte att det var jättejobbigt det där. Ja. Faktiskt. Ja. Och vet, en gång så berättade hon bad att allt jag skulle göra, det skulle komma upp i ljuset. Och du vet, då vart jag ju arg på henne. Va? Ja. För att jag tänkte, men kära någon, vad, då har jag inte bara polisen emot mig, nu har jag ju mamma emot mig, Gud emot mig, liksom allting. Va? Inte för att jag direkt trodde, men på något sätt trodde man ändå. Va? Ja. Det fanns ju ändå där, den där barnatron på något sätt. Va? Jag glömmer aldrig när jag mötte dig först, hur bara Guds ande började tala till mig om att du skulle bli använd av Gud. Ja. Och det lät ju inte så bra då. Liksom. Men så glömmer aldrig mamma, hon tog sin lilla knytnäve så här, vet du. Så hon inte med idag. Och så sa han, Tord, han ska bli frälskare, så bara vet det. Och Gud ska använda honom. Ja. Och hon, jag minns, hon knöt näven åt mörkret. Ja. Och det förstod jag liksom att det var inte att leka med det där. Utan hon, och jag minns på bönemötena vi hade i mammkyrkan, hon bad för dig. Och verkligen lyfte upp dig och din syster och hela familjen. Ja. Hon var en järnlejde, alltså verkligen. Och sen när jag minns att din pappa, han var ju väldigt kärleksfull. Och jag vet hur tufft det var för dig då att ha den här. Jag minns att vi kom in i ditt rum. Mm. Du hade ett rum i det, trångsund där. Och så började vi be för dig då, i rummet där då. Och här, alla vi fyra liksom härjade liksom att det här rummet ska bli, det ska Gud råda och... Ja. Jag menar, så, självklart, jag menar, sånt här påverkar, sånt här spelar in. Va? Jag har tänkt på det många gånger. En människas väg till frälsning är ju inte bara liksom, oj, plötsligt händer det, utan det finns en historia. Ja. Hur mår du på att knarka? Alltså jag började kanske i 12-13 års ålder, men då var det ju det här vanliga mellanöl, hasch och liksom. Så det tog ett tag innan man blev narkoman. Du kom in på tunga droger? Ja, det blev amfetamin och sen blev det heroin till slut. Då. Så att det blev, men det är som sagt, det var ju en sån här process. Va? Ja. Så att, sen gick det riktigt illa då? Och sen skulle du åka in i fängelse? Var det så? Ja. Och då hände någonting. Som, och jag vet inte exakt hur det gick till, men nej, men alltså, det var så här att vi hade legat på Kronoberg där. Ja. Och sen så var de på mig för att de skulle ha en ny övervakare till mig. Ja. Och då jag hade ju en massa namn att föreslå. Ja, den ena värre än den andra så att säga. Men till slut, nej, men du måste komma med någon seriös person. Va? Ja. Och då sökte jag i mitt sinne och tänkte det enda jag kan komma på som jag känner, som liksom är normal. Ja. Men det måste ju vara den här pastorn, Carl Gustav Severin då. Va? Som jag hade ju då träffat. Ja, jag hade ju träffat dig några gånger. Så jag tänkte, ja, men ni kan ju kolla med han. Ja. Och ja... Och så fick jag ett telefonsamtal från kriminalvården. Jag blev extra nervös. Ja. Han är från kriminalvården där. Ja. Och då så sa han att du hade önskat att du skulle bli din övervakare. Då. Ja. Så jag gick, och då hörde jag inom mig. Nu är det här en väg för att nå ditt liv. Och då minns jag hur jag fick gå kurser liksom, och utbilda mig till övervakare. Det var liksom inte bara att skriva på pappret, utan man skulle utbildas också. Och så minns jag den där dagen då, när jag fick liksom en... plan, liksom, ungefär som stickan i Gunsenliga. Jag har en plan. Ja, men det är lysande. Lysande. Ni i Norge vet inte vad vi pratar om här, kanske, men det är lite speciellt. Ja. Och då tänkte jag så här, för då fick jag reda på att egentligen ville de in på Hassela-kollektivet, tror jag. Ja, ja. Och där skulle få stanna 6 månader. Ja. Men så kontaktade jag LP-stiftelsen. Och sa, nej, men Tor behöver bara stanna 1 månad hos oss. Mm. Och det högg jag på. Och då högg du på det, ja. Jag tar det korta, tänkte du, för då kommer du snabbt ut och tillbaka på banan igen. Mm. Och så gick det bara, tror jag, en vecka eller två. Ja, det tog lite längre. Det tog tre, fyra veckor faktiskt. Så fick jag ett samtal från dig. Ja. Som jag aldrig glömmer, liksom. Jag vet inte om jag gråter och tänker på det. Ja. Och så kan du säga, jag har blivit frälst. Ja, det var fantastiskt. Ja. Och det skedde, alltså, det var så här mirakel. Och man liksom just det här, bara den här, jag fick ett möte med Gud. Han märkte mig med en gång. Och det som jag sa tidigare, det var inte lätt alltihop ifrån eller liksom första tiden så här. Men jag visste vad som hade hänt. Ja. Det vart livsförvandlat. Men jag har en fråga till dig. Ja. Var du på väg att ge upp någon gång?
För du var min övervakare ganska länge. Ja, det var länge. Ja, absolut, för det var ju inte helt lätt i början då. Men jag visste på något sätt att... Och så hörde jag din mammas röst hela tiden. Yes. Guds gamla tår, glöm inte det. Alltså det var, man vågade liksom inte släppa greppet om dig. Utan jag... Jo, det fanns det tanke att... Jag tänkte, jag är ju predikant, jag är ju inte övervakare va. Man måste vara lite sträng, det var ju lite formella grejer också. Jag minns vi träffas ibland. Och. Men... på något sätt så hade både du och jag fått förtroende varandra på något vänster där. Så vi fann varandra hjärta till hjärta. Ja. Och hur glad jag blev liksom, när du kom tillbaka. Så, jag tror du döptes? Jag döptes en månad efter att jag blev frälst. I Södermalmskyrkan? Nej, i Smyrnakyrkan i Göteborg. I Göteborg. För det skulle ske snabbt det här. Ja, liksom, nu var det liksom bara att gå. Och sen, men sen gick jag ju med i Södermalmskyrkan. Ja. Och i Bibelskolan direkt, där va? Gick Bibelskolan i Södermalmskyrkan också. Så att det var, ja, men där började en resa. Och det är nästan 40 år sedan. Ja. Och nu står du här och predikar i samma program du och jag, utan vi visste om detta. Ja. Jag bara såg, den kvällen ska tårdränka, tänkte, det här är Gud. Ja, men jag tänkte samma sak. Om och sen tänkte jag när du predikade nu, att vi har fått samma ord ikväll. Liksom, staden. Staden. Våra byar, våra städer i Norge och Sverige. Ja. Hur Gud vill röra vid byarna. Ja. Och att Jesus faktiskt gråter över tillståndet i människornas liv, hur folk har det och mår. Och samtidigt då att när han kommer in i byen så blir det glädje i staden. Ja, det blir glädje. Det blir en förändring, det blir en förvandling. Och det är liksom människorna, det är det som ligger så varmt om Guds hjärta, så är det människorna. Va? Han bryr sig inte om det där utanpå. Det. Men liksom varje människa är så betydelsefull. Men du Tor, berätta för oss också, för du stannade ju inte i Sverige. Nej, jag gjorde inte det. Berätta, vad har du varit efter du blev frälst? Alltså, du träffade din underbara fru. Jag träffade min underbara fru. Det var en gåva från Gud. Jag behövde det. Det så enkelt var det. Du fick en och familj. Hon var en riktig rejäl sån här. Hon varit frälst hela livet och du vet, hade allting på plats. Ja. Och det var precis vad jag behövde. Men sen så, jag gick Södermalmskyrkans bibelskola och sen åkte vi ut till Kenya. Vi drog till Kenya. Och det var lite rookiefält så här, lite missionärs. Alltså vi hade en missionskallelse, vi visste att vi hade en missionskallelse. Och vi fick det här tillfället att åka till Kenya då, så vi tänkte, det här tar vi va. Genom Trosnistans mission då. Hur länge stannade du där? Vi var där i cirka 2,5-3 år, något sånt. Och sen så kom vi tillbaka till Sverige. Och jag vet under den här tiden så reste du ut och in i Ryssland hela tiden. Ryssland stal mitt hjärta. Ja. Och det är klart, när vi kom hem från Kenya, då var det ju precis det här. Järnridån hade fallit. Ryssland började öppna upp sig och det var ju fantastiska tider. Vi började åka in till Ryssland. Vi flyttade in till Ryssland, till Petrozavodsk. Vi bodde där alltså? Bodde in i Karelen. Ett år eller två år? Ja, tre år nästan. Tre år i Karelen. Och du vet, det var ju sån... Ja, men jag behöver inte berätta det för dig. Ja, men alltså, just att få vara med om den här väckelsetiden, att få liksom uppleva hur lätt allting var. Jag tror att vi kan alla bära väckelse med oss hela tiden. Men just när den här Guds tid kommer över ett land. Alltså det var nog makalöst. Man stod bara och gapade ibland och funderade, vad är det som händer egentligen? Jag tror inte att vi upplever nu också så att vår tid är nu. Liksom. Ja, men jag tror det. Och jag på något sätt har fått för mig också att efter den här corona, det var någon som frågade mig här faktiskt tidigare att vad händer efter corona? Ska allt gå tillbaka till det normala här nu igen? Mm. Jag kände, nej, det kan inte gå tillbaka till det normala. Utan någonting nytt måste ju ske. Absolut. Och jag tror ändå att det finns en tid som Gud har för Sverige efter. Du talade ju om efter. Ja, efter detta. Efter detta. Och precis, jag tror att Gud har någonting efter detta som är helt makalöst för det här landet. Så det är viktigt att människor inte ger upp. Ge inte upp där du sitter i ditt hem. Ge inte upp i din kamp. Sluta inte hoppas. Jag tror jag måste berätta, för jag var på ett litet missionshus i Sverige och predikade förra året. Helt otroligt. Det är en liten församling på bara ett fåtal människor. Risveden heter det. Han ringde mig och sa att vi 8 medlemmar, alla inte aktiva. De skulle ha tältböten. Och de har ett stort tält för 400-500 personer varje sommar. I år är ju corona, tycker jag inte har det, men varje år. Och i ett av missionshusen där så står det en liten bonad som heter Sluta aldrig att be. Nej. Sluta aldrig hoppas. Sluta aldrig tro på mirakel. Under sker än idag. Ja, men det där var bra. Va? Ja, men det där är bra. Och det är det vi vill förmedla här ikväll. Att sluta inte hoppa, sluta inte
och drömma om livet efter detta. Nej. För det är inte bara att vi ska till himlen, vi ska leva ett liv efter det. Jag levde här på jorden efter det här. Ja, precis. Ja. Och uträttade mer på något sätt. Han blev ju mer välsignad. Det vart ju mer större kraft i hans liv. Ja. Men du stannade inte i Ryssland heller? Jag stannade inte i Ryssland heller. Vad drog du sen då? Sen drog vi vidare. Direkt från Ryssland så åkte vi till Myanmar, eller Burma som det hette förr. Ja. Precis. Och där fick jag besöka dig. Där fick du besöka mig. Och vet du, då var jag stolt alltså. Alltså då... ja, ja, men det var häftigt. Och jag såg hur folket älskade dig. Ja. Hur du var som fisken i vattnet där ute. Ja. I Burma. Tänk i Burma som har varit så svårt. Och där då, först åkte du till Afrika. Alltså, ja, det var lite rookie-fail. Det var lite liksom, träningsskolan där på något sätt. Du har varit i ett mörker, kom in rakt i frälst. Och direkt ut missionstid. Missionär. Hur många år har du varit utanför Sverige? Sammanlagt kanske 20. Ja, lite över 20 år som vi har bott utanför Sverige. 20 år. Imponerande alltså. Ja, du har en fantastisk familj. Du har barn och barnbarn, ja. 2 stycken ja. Barnbarn har du. Snart. Ett. Just ett nu. Ja, ett nu. Men jag tänker vad Gud gör som ett hård här. En människa som är hopplöst ute i narkotikan. Du var ute i tungt. De berättade för mig vad du hade gjort liksom. Ja. Och det var ju liksom inga små, det var liksom inte Grinslanden direkt, va? Utan det var riktiga grejer. Ja, och det är klart, man var inte den där storkiven så att säga. Nej. Men det var vad vi kallades för brottsbenägna personer. Vi gjorde mycket. Vi gjorde mycket. Men Jesus älskar brottsbenägna personer. Och han vill komma. Om du kanske sitter här och känner igen dig i ditt tårt liv här. Så vet du, titta, om 20-30 år så är du precis på samma sätt. Amen. Eller hur? Yes. Kanske inte exakt samma. Det finns vissa saker som behöver skalas av fortfarande, men ta det bästa. Ja. Men du, jag tänker, det var ju en tuff tid också för dig ett tag med din hälsa och Gud har hjälpt dig igenom. Ja. Och sen står du här nu och förkunnar evangeliet. Ja, men det är nåd ifrån himmelen. Man har frågat sig själv många gånger, men Gud, alltså, liksom, hur kunde du göra så här? Hur kunde du vara så här god emot mig? Men man får bara inse att det är bara Guds nåd och det är ingenting annat än nåd. Va? Tänk vad frälsningen kan göra en människa. Han drog mig upp ur fördärvets grop. Det är precis det som hände med ditt liv. Ja. Du drogs upp ur fördärvet. Ja. Placerade mina fötter på den fasta klippan. Wow. Så 20 år av mission. Och nu är du i Bollnäs. Nu är jag i Bollnäs. I Runemo, va? Runemo. Så att jag jobbar var ligger, berätta för oss var Runemo ligger alltså strax utanför mellan Bollnäs och Alfta för de som känner till Hälsingland, va? Och det är ju då jag jobbar också med Trosnistans mission, va? Men ja, så har vi då Bete Runemo, själva moderförsamlingen för Trosnistan. Ja. Så att jag jobbar i Bete församlingen och sen så är jag engagerad i Trosnistan också. Älskar den här församlingen, underbara du har ju varit uppe hos oss några gånger på postkonferenser och såna här grejer, va? Så även på Doestorp, ända från Doestorp-tiden. Ja, precis. Och nu är du, jobbar du i Borgmission och så är du lokal pastor där. Ja, ja. Vad tror du om Sverige? Vad tänker du hela Sverige? Alltså jag har hopp om Sverige och jag självklart hopp om Norge också. Mm. Och jag tror lite grann som jag sa tidigare, jag tror att vi står inför tider här. Och på något sätt så känner man det att ja, men det måste bryta igenom på något sätt. Och jag vet, det här landet vi har bett, och under de sista åren så har det bett som aldrig förr i det här landet. Och sen så jag blir så uppmuntrad när man ser det här med tältet och Sebastian och det du håller på med här. Va? Det är nog helt makalöst, samla tusentals människor liksom. Jag trodde inte det var möjligt i Sverige, det var så att man fick nypa sig i armen. Men jag tror att det här är någonting som Gud vill göra och uppväcka liksom det här kraften i evangeliet, det sanna evangeliet, det verkliga evangeliet, det fulla evangeliet med under och tecken och mirakel, människors frälsning. Och det är det här som jag tror vi behöver se det, men jag tror att det är det som Gud vill göra i det här landet också. Men jag tror också för kristenheterna på något sätt så måste vi också välja den här vägen, att våga vara lite radikala, att våga predika det fulla evangeliet. Och inte skämmas för det vi tror på. Nej. Wow, good preaching. Amen. Och jag tror också när det gäller Norge här. Vi hade en fantastisk konferens uppe i Örnsköldsvik för ett tag sedan. King of Kings heter den. Och där kände jag väldigt starkt den här att gå på mig om ödmjukhet. Att vi som länder måste ödmjuka oss. Vi som svenskar, ni som norrmän, vi måste ödmjuka oss tillsammans inför Gud. Och söka hans ansikte. Då ska Gud hela vårt land.
Och jag tror det har med corona att jobba, att Gud ska hela oss. Ja. Men vi måste ödmjuka oss. Ja. Och attityden mot varandra som svenskar, mot norrmän och norrmän mot svenskar. Att det bara känns att det finns en respekt och en ödmjukhet. Ja. Inför vad vi ska göra tillsammans. För ja. Gud har fört de här folken ja. Ihop. Så jag tror att Gud vill röra sig nu över Skandinavien. Och även Finland och Danmark och alla de här platserna. Ja. Island, Färöarna. Ja. Vi bad jättemycket för det. Ja. Och det var en sån stark bön som kom för just detta. Ja. En upprättelse av landet. Amen. Fantastiskt. Mm. Ska vi bara be, Tor, innan vi går vidare i programmet här. För Norge och Sverige. Ja. Vi gör det. Herre, vi bara tackar och lovar dig för Herre, detta underbara dig. Land som kallas Sverige. Vi tackar dig för det underbara landet som kallas för Norge. Mm. Och vi tackar och lovar dig, Herre. Ja, du har gråtit. Du har gråtit över de här länderna. Men jag tackar och lovar dig för allt det underbara som du också har gjort i dessa länder. Jag bara tackar dig för den historia utav väckelse, utav andeutgjutelse, över liv som har funnits i de här länderna, Herre. Och jag bara tackar och lovar dig för att det här får komma tillbaka i Norge, i Sverige, att vi får se det återigen, hur du sträcker ut din mäktiga hand, hur den heliga andens vind rör sig i land, i stad efter stad, i samhälle efter samhälle. Vi bara tackar och vi ropar från djupet utav våra hjärtan. Halleluja, och vi välsignar Sverige, vi välsignar Norge, Herre, och vi förväntar oss att du ska verkligen göra underbara saker i länderna, bland folken. Och Herre, jag ber för församlingarna i Norge. Jag ber för församlingarna i Sverige. Jag tackar dig för en besökelsetid. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Amen. Och vi vill uppmuntra dig att sända in dina bönämnen. För den sista timmen här ska vi också ha mycket förbön. Och om du är sjuk, glöm inte att skicka in ditt bönämne. För vi vill be för dig, vi vill be för dem som kämpar. Mm. I sina liv just nu. Ni kämpar för sina liv och vet att Jesus är där för att röra dig. Nu ska vi gå vidare i programmet. Gud välsigna dig. Amen. You are worthy of it all. For from you are all things and to you are worthy of it all.
Underbar och härlig sång. Så underbart att vara den här kvällen här och dela ordet med dig och du som lyssnar till oss från Norge och du som är från Sverige. Så kul att vi kan ha den här första kvällen tillsammans nu. I Norge har varit nere på Tromhöja och haft väckelsemöten och den här kampanjen har pågått nu hela juli. Hela juli kommer det här att pågå. Väckelsemöten varje kväll. Det är fantastiskt nu när ofta kyrkorna är stängda också så finns det möjlighet att komma ut på tv. Jag tycker det är fantastiskt att vi har en sån enorm tillfälle att predika evangeliet just nu i Sverige och i Norge. Jag glömmer aldrig när jag växte upp och vi såg aldrig ett kristet tv-program. Det var bara en kanal, det var TV1. Och där var det Olle Björklund som läste Aktuellt varje kväll och vi fick aldrig se kristna program. Vi fick aldrig höra evangeliet på tv. Nu har det skett en explosion i den här medievärlden och det är som att fienden inte kan stoppa den våg av evangeliet som går ut via tv. Och vi skulle vilja vädja till dig här ikväll, du som lyssnar, att också vara en del och hjälpa till så att de här sändningarna kan gå fortsätta nu. Och det är underbart att se tacksamheten till Gud, det är som alla som har varit med och bidragit. Och jag såg här, det var en liten mejl som var en tacksam partner från Kalmar som bidrar med det här varje månad. Och du kan skicka in till Vision Sverige ditt bidrag, din insats. Det är ändå små pengar som krävs om vi alla hjälps åt. Om vi alla går in och ger lite var så kan vi vara med och förändra det här landet. Det är fantastiskt att i media vi kan komma in bakom stängda dörrar som vi talade om förut här. Jesus gick in bakom stängda dörrar på uppståndelsen och mötte sina lärjungar. Och via tv så kom vi rakt in i vardagsrummet, vi kommer in i datorerna och där kan vi predika Jesus. Det finns mycket skräp på internet, det finns mycket skräp, dåliga tv-program, överflödar av dåliga tv-kanaler. Men tänk att vi får ha kristna tv-kanaler, tänk att Vision Sverige och Vision Norge finns. Så du som lyssnar nu, låt mig tala till ditt hjärta. Var med och ge. Var med och så en gåva in ikväll till det här arbetet. Vi som är här, vi tar inte betalt. Vi gör det här frivilligt. Vi älskar Sverige, vi älskar Norge. Men om du vill vara med och så av det så att all den här teknik, alla sändningskostnader, allt vad det innebär att driva en sån här kanal kan fortsätta, så gör det. Alla kristna borde vara med och stödja kristen tv på ett eller annat sätt. För det är viktigt idag att vi får ut ett kristet budskap i den mörka tid. Mitt nu i coronatiderna men också mitt i den
ogudaktighet som sprider sig över världen. Så kan vi vara med och bidra till detta. Så ikväll, om ni är från Norge kan du ge via Vips. Om ni är från Sverige så kan du ge via Swish. Och du kommer att se här nere på screenen hur du kan ge via Vips eller Swish eller Plusgiro. Eller Plusgiro i Norge också, där kan du skicka in din gåva. Och bara märk talongen med Vision Sverige eller Vision Norge. Välkomna nu. Och gå nu till din mobiltelefon och så sår du och så ger du in här ikväll. Gud välsigna dig. Nu ska vi få en promotion här. Vision Sverige startade på grund av ett kall. Gud kallade oss att bygga en plattform för att sprida evangeliet i Sverige. Det här är de fyra pelarna som vi bygger kanalen på. Vi vill att människor ska bli frälsta. Vi har tro på en helande Gud. Att hjälpa de fattiga i Östeuropa. Och vi stödjer Guds folk i Israel. Vision Sverige har tro på att ha direktsändningar varje kväll för att förmedla evangeliet genom många vittnesbörd. Och varje år delar över 500 personer sina vittnesbörd under våra direktsändningar. Vi tycker det är viktigt att kunna erbjuda undervisning för kristna. Därför är vi fast beslutna på att producera undervisningsprogram med många olika pastorer och evangelister. Och det är också därför vi har producerat över 1000 program med flera av Guds män och kvinnor som undervisar i Bibelns budskap. Vi har alltid haft ett hjärta för att nå invandrare i Sverige som inte har svenska som modersmål. Därför har vi måndagar och tisdagar live arabiska från Stockholm med pastor Mersek Boutros. Onsdagar, torsdagar och fredagar sänder vi live på persiska och afghani. Varje lördag sänder vi det första kristna programmet i världen på kroatiska, serbiska och bosniska med Zoran Kovacevic som programledare. Och från hösten 2020 börjar vi med en timmes spanska varje lördag. Varje söndag är en supersöndag. Och vi önskar att ge många olika församlingar möjlighet att sända sin gudstjänst och nå ut till fler människor genom Vision Sverige. Vi kan inte göra detta utan hjälp. Vi inbjuder dig att vara en del av vad Gud gör genom Vision Sverige. Stå tillsammans med oss och bli en partner idag. Yeah.
jag är hemma. Jag är hemma där du är nära. Du är nära. Jag är hemma. Jag är Ja, hej igen. Nu har jag fått förmånen här och bara dela ett litet och lite kort med er här. Och jag vill fånga upp lite grann av det som jag var inne på min predikan. För där jag nämnde att jag hade varit i söndagsskolan och så vidare. Va? Och jag vill läsa ett bibelställe för er ifrån första Petrusbrevet. Det första kapitlet och den 23 versen. Ni är ju födda på nytt, inte av en förgänglig säd, utan genom en oförgänglig, genom Guds levande ord som består. Och vad som är så häftigt med den här texten, det tycker jag just är att det, ordet jämförs med en säd. Och ni vet, det finns en väldigt berömd liknelse i Markus kapitel 4 som talas om säden, hur såningsmannen sår sin säd. Och den här liknelsen talar ju om att såningsmannen sår ordet. Sen kommer ju ordet då i lite olika grund. Va? En del hamnar på vägkanten, en del hamnar bland tistlar och törnen och en del hamnar på ja, det är lite olika ställen att hamna på. Och vi vill ju alltid att det ska hamna i den goda jorden där det växer liksom 30-falt, 60-falt och 100-falt och så vidare. Men vet ni vad jag har kommit på? Det är inte alltid vi kan bestämma var säden ska hamna någonstans. Men vårt uppdrag, det är ändå att sprida ut Guds ord. Det är att använda ordet som en säd och bara kasta ut den. Och liksom på något sätt så är det så här med säden. Säden är oförgänglig. Den kan inte förstöras. Jag läste, eller jag hörde om sådana här, vad heter det, arkeologer som har då grävt i Egypten och upptäckt en massa gravar och sådana här grejer. Och sen så har de då hittat så här krukor med säd som de har tagit med sig då till andra sidan så att säga. Och så hittar de här, och här är alltså säd som kanske har legat i krukor i cirka 3000 år, 4000 år, 5000 år kanske. Så har de där fröna legat där. Och sen så har de prövat att man stoppar det här i jorden och så får man på lite vatten, lite näring och liksom vattnar de här fröna. Och vet ni vad som händer? Trots att fröna är kanske 4000 år gamla så börjar det att växa.
Det börjar att gro. Allt de här fröna behövde, det var att det kom rätt näring, att det kom lite vatten. Och jag nämnde tidigare när jag predikade, så nämnde jag just det här att jag hade gått på söndagsskola. Och jag vill uppmuntra er som håller på med söndagsskola, som håller på med barnarbete, håller på med alla de här sakerna. Man håller på och maler på, maler på, maler på. Och ibland så funderar man lite grann, ja men lönar det sig verkligen? Är det, ger det något resultat? Men då vill jag bara uppmuntra er och säga att säden kan inte dö. Säden är kvar. Det behövs bara att man kanske kommer in i rätt miljö. Du får lite rätt näring. Heligandens regn kan börja vattna det här säden. Och man vet aldrig när det bryter ut igen. Och det var ju det som hände med mig. Jag låg där på den där sängen och säden verkade i mitt liv. Och det gjorde att jag gav mitt liv till Jesus Kristus. Så ordet, det är en säd. Det är någonting som inte kan förstöras. Därför ska vi aldrig tröttna. Därför säger Paulus också, predika evangelium i tid, i otid. Liksom, vi kan inte alltid bestämma. Vi kan inte bestämma hur människor ska ta emot det. Men vi måste vara frimodiga med att hela tiden vara beredda på att ge våra vittnesbörd om Jesus Kristus. Var vi än går fram. Och jag har börjat mer och mer. Jag börjar bli mer och mer frimodig i det här. Jag har inte varit någon sån här som har liksom varit duktig på att hitta ingångspunkter och sånt här. En del är ju mästare på det där. Man hittar sina väg, hur evangeliet ska liksom, man ska komma in och börja snacka om det här. Så jag börjar bli lite mer rakt på sak. Va? Men vet du, det är ganska intressant, för vad jag märker, det är det att folk reagerar, ibland negativt, men ibland så får man en väldigt positiv respons. Och vi får aldrig glömma bort det här. Vi tror att vi ska göra så mycket, men det är i säden, det är i ordet som kraften finns. Och det står faktiskt så här i Jesaja 55, och jag tror det är vers 11, jag har inte det riktigt i huvudet nu. Men så ska det vara med ordet som utgår ifrån min mun. Det ska inte återvända till mig fåfängt, utan det verkar vart till jag har sänt ut det, och det utför det som jag har sänt ut det till att göra. Den kraften finns i Guds ord, så ledsna aldrig. Är du en ordets förkunnare, fortsätt att predika. Är du en söndagsskollärare, fortsätt att predika. Klart, man får ju predika lite annorlunda till barn, självklart. Så är det ju, men man förkunnar ordet, och vi tror att den här säden, du vet, det behövs bara lite grann. Vi talade lite grann om väckelse. Vad förväntar vi oss? Vad vi behöver framförallt, så det är ett heliga andes regn. Så att fröna, så att säden kan börja växa. Så att säden kan börja gro. Men vi måste göra vårt jobb. Vi sår ut Guds ord. Detta levande, detta fantastiska ord. Halleluja. Och alltså det här ordet, det finns en sån liv, det är ett profetiskt ord. Och jag vet inte om jag har nämnt det här någon gång tidigare, men när jag skulle ut till Myanmar, så var det så här, för att först i Kenya så talade Gud till att vi skulle till Myanmar. Burma hette det då, och det var så tydligt, det var så klart för oss. Sen åkte vi till Ryssland, men sen så skulle vi åka till Myanmar, och liksom allting var klart. En vecka innan jag skulle åka så får jag beskedet om att jag har fått en HIV-infektion under mitt gamla liv. Det här hade liksom börjat att verka, så jag var ju faktiskt i väldigt dålig form. Va? Så läkaren säger till mig, han tittar mig i ögonen och så säger han till mig så här, alltså Tord, du kan inte åka till Burma nu. Du måste stanna i Sverige. Vi måste liksom ta hand om, vi måste ge dig mediciner. Vi har inte så mycket mediciner, men vi måste fixa till det här på något sätt. Och du vet, när man hör sånt här så känner man hur det bara liksom, boof, världen faller ihop. Man blir som en billig resväska. Det liksom bara, det bara faller ihop. Va? Men vet ni vad som händer? Plötsligt, jag såg min egen begravning i en veckas tid. Jag var deprimerad, djupt deprimerad i en veckas tid. Men efter en vecka så började någonting hända inom mig. En helig ande
i mig. Börja påminna mig om det ord som Herren hade talat om att vi skulle åka till Burma. Han hade talat om vad vi skulle göra där. Han hade talat om vad vi skulle få se där. Och vet ni, det här plötsligt så det bara vaknade upp i mig. Det bara rörde sig i mitt hjärta. Och du vet, då kände jag det att nu. Så jag gick upp till den här läkaren. Jag tittade han i ögonen och sa det. Hör du, jag respekterar dig. Jag respekterar ditt arbete. Men det ska jag tala om för dig. Om jag stannar i Sverige då kommer jag dö. Men om jag åker till Burma så får jag leva. Och han sa det, du är tokig. Men vet ni vad? Jag bara kände, jag måste följa det ord som finns i mitt hjärta. Ordet är ett frö och det är oförgängligt. Det ord som du har fått i dig, det har du i dig. Låt den heliga andens vatten regna över ditt liv. Och uppliva det ordet i dig igen. Och nu med de orden så vill jag säga det att jag hörde att jag har 2 minuter kvar här. Så att då ska jag bara göra så här. Jag vill bara proklamera någonting över ditt liv här. Jag vill bara proklamera att ordet ska få verka mäktigt i dig. Ordet om helande ska få verka mäktigt i dig. Det här ordet som du har hört så kommer att vattnas med den heliga ande. Och det kommer att få liv och det kommer att börja verka i dig. Ordet verkar mäktigt i dig. Verkar frihet. Det verkar glädje. Det verkar frid. Och jag bara tackar Herren för dig och för det ord som han har gett till dig. Och vad som än händer, håll fast vid det ordet. För ordet kommer att växa till. Ordet kommer att utföra det är sänt till att göra i ditt liv. Så, och med detta. Så lämnar jag över till Norge. Ursäkta, jag såg fel, men nu lämnar vi över till Norge. Gud välsigne er alla. Ja, tusen takk. Da er vi tilbake i Norge om enn så lenge. Men dere, dette har vært og er en fantastisk kveld, både for Norge, men først og fremst for Sverige. Tenk at vi kan samkjøre Visjon Norge og Visjon Sverige på denne fantastiske måten, og få inn de svenske predikantene også for oss i Norge. Veldig, veldig bra. Og dere, ordet, det blir forkynt av disse 2 brødrene i kveld. Og det er levende og virksomt, og det gjør noe både i Sverige og i Norge. Og der kommer Visjon Norge og Visjon Sverige inn. For vi går i sammen, vi jobber for fellessak, vi jobber for at Sverige skal bli frelst, og Norge skal bli frelst, halleluja. Og vi står på i sammen for at det skal skje en forvandling i våre 2 land. Så det er veldig, veldig viktig og bra at vi kan stå i sammen. Og tenk dere, ut denne måneden, resten av juli, så skal vi fortsette med denne type sendinger, samsendinger mellom Norge og Sverige. Så du som er norsk nå og ser på Visjon Norge, du vil få oppleve Sverige live direkte disse siste sommerkveldene av juli. Og det er veldig, veldig bra. Amen. Så vi står i sammen, og vi har mulighet for å være med og finansiere dette i sammen. For oss i Norge så bruker vi VIPS 22 10 10, eller en sms med kode og visjon til 22 10. Og for Sverige så er det Swish, så er det store, og Swish-nummeret det er 1-2-3-2-1-8-0-7-4-3. Det kommer på skjermen fortløpende, og så har du også sms kode og visjon til 72-721. Det er nummeret som du når oss med. Så det var det vi hadde nå her fra Norge, men i Sverige vil de fortsette med bønn, og vi ser om ikke vi får opp et callcenter i Norge og også kan ta imot noen telefoner resten av juli. Så det jobbes med det. Men i kveld var det ikke callcenter og telefoner direkte til Norge. Men husk, du kan sende bønnebegjær på sms, koder bønn, mellomrom, bønnebegjær til 2210. Amen. Det gjelder deg som er norsk.
Halleluja. Men det er veldig bra. Så vi takker for oss her i Norge, i Mjøndalen, og så setter vi over igjen til Ketty i studio i Stockholm. Resten av kvelden er deres. Vær rikelig velsignet i Jesu navn. Praises to your name. I sing praises to your name. The name that's so much higher than all names. All honor to your name. Be lifted higher.
Ja, vi går mot slutet snart. Det är inte riktigt, vi har en ganska 35-40 minuter kvar. Och vi kommer gå in en liten stund senare att vi ska börja be för dig och dina bönämnen som har kommit in här under hela kvällen. Bara väl in. Kanske inte kan nämna alla namn, men du ska veta att vi kommer lyfta upp alla inför Gud. Och allt det du kämpar med, det ska du också veta att vi står med dig i bön för detta. Det är en väldigt speciell tid vi lever i. Vi har väl aldrig i våra liv upplevt något sådant som vi går igenom idag. Med länder, ja, länder som skakas av en pandemi som håller på att ta död på massor med människor, miljoner människor drabbade. Och världen går in i en fas av fruktan och rädsla. Bibeln talar om att människor ska ge upp andan av förskräckelse. Och att det kommer en tid i världen då människor inte kommer kunna vara säkra på sina egendomar längre. Man kommer inte kunna veta hur det går. Och fruktan kommer att slå emot människor. Jag är alldeles, alldeles förfärligt emot alla konspirationsteorier som pågår. Att det här är så och så, det är ett straff från Gud och allt vad det är. Jag tror inte det. Därför att vi lever inte i straffets tidsålder, vi lever i nådens tidsålder. Gud vill ge nåd, Gud vill upprätta. Och alla konspirationer som, kring det med corona, glöm det, håll inte på med det. Världen har gått igenom väldigt svåra tider. Det här är inte den största pandemin. Spanska sjukan var mycket större på 20-talet. Där. Tusentals människor dog bara här i Stockholm. Det var liksom förfärligt. Så världen har alltid varit prövad, alltid haft svårigheter. Och Bibeln talar om att svåra tider ska komma. Men det är då ska vi lyfta upp vår blick mot himlen. Det är då vi ska lyfta upp våra hjärtan till Gud och bara förstå att åh, Gud är med oss. Och jag kommer tillbaka till det jag sa lite tidigare. Jag tror att Gud också låter oss komma in i ett ödmjukhet som vi kanske aldrig varit med om tidigare. Ödmjukhet inför livet, ödmjukhet inför varandra, ödmjukhet inför länder, våra grannländer. Jag sa för ett tag sedan i ett möte att jag känner mig inte längre bara som svensk. Jag känner mig som en Nordens man, alltså jag till Norden, det nordiska folken. Och vi hör ihop, vi hör tillsammans, både Norge och Sverige. Så du som är från Norge och jag från Sverige, vi hör ihop, vi tillhör varandra. Men i den här tiden så kommer ensamhet, i den här tiden så kommer den här uppgivenheten. Fler människor kämpar idag med psykisk ohälsa än någonsin i Sveriges historia faktiskt. Och i den här tiden så har bara känna det här enkla ordet som Jesus ger till sina lärjungar. Frukta inte, tro allenast. Det vill säga rädsla, fruktan. Det binder folk, tro frigör folk. Så mitt i den här coronatiden när man känner sig instängd och så kommer Gud till oss. Och han rör vid våra hjärtan, han kommer med sin kärlek. Och det står så här, vem ska skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest, förföljelse eller svält, nakenhet, fara eller svärd. Nej, vi går alla så som slaktfår kan vi känna oss. Vi går som ett slaktfår på morgonen vi går. Men i allt detta vinner vi en överväldigande seger. Och det är det som Gud vill, att han vill föra in en segerande i ditt liv. Du ska bara känna att ja, det är tufft nu, men jag kommer igenom. Genombrott är på väg. Jag ska inte sluta så här, utan det kommer någonting mera. För en tid som denna, Ester, hon utvaldes av Gud för en tid som den hon levde i, ett mörker tid. Haman skulle döda alla judar i Susansborg, och Gud bara reste upp denna lilla flicka. Och tänk dig detta, Gud kan ta det som ingenting är. Och jag tror att i den här tiden som är nu så kommer Gud att föra fram nya redskap. Vi ser det redan i Sverige. Nya väckelseförkunnare, nya predikanter som kommer upp. Nya ungdomar som har brinner med en eld att förvandla det här landet. Och då står det så här, jag vill bara säga det i all ödmjukhet. Kommer tillbaka med det här med ödmjukhet. Likaså säger Petrus, ni yngre underordna er de äldre. Och ni alla klä er i ödmjukhet mot varandra. För Gud står emot de högmodiga, men ger nåd åt de ödmjuka. Ödmjuka är därför under Guds mäktiga hand, så ska han upphöja er när tiden är inne. Kasta alla era bekymmer på honom. Åh,
Visst är det skönt att höra. Ibland har jag svårt. Min fru brukar alltid säga, Karl-Gustav, lyssna på dina egna predikan, de är väldigt bra, säger hon. Jag oroar mig för mycket. Och lite grann så där kan det vara, vi oroar oss, vi bekymrar oss. Men vi ska kasta alla våra bekymmer på Herren, står det. Till han har omsorg, var nyktra och vakna. Ett fiende djävulen går omkring som ett rytande lejon och söker efter han må uppsluka. Stå emot honom, orubbliga i tron. Och tänk på att era bröder här i världen går igenom samma lidanden. Efter en liten tids lidande ska alla Guds nåd som Gud har kallat sin eviga helighet upprätta, stödja, styrka och befästa er. Det är bara en liten tid. Så i den här coronatiden, frukta inte. Var inte rädd, var inte orolig hur som komma. För Gud har någonting mycket, mycket större, mycket mäktigare i ditt liv och i våra liv. Så i allt det där vi går igenom nu så är det inte bara mörker. Utan i mörkret så föds segern. I mörkret så föds en ny tid. Jag hörde för många år sedan en berättelse som jag aldrig glömmer. Vet, i England, om man ska vara riktigt ärlig, så var ju inte fotbollen, startades inte i Sverige. Och den startades inte i Norge heller. Utan den kom ju från England då. Och där var det en fotbollsmatch som pågick. Det var ett slutspel. Alla skulle vara spända och det var bara några sekunder kvar. Och det ena laget var tvungen att få in bollen i mål. Annars skulle liksom de förlora matchen. Och han som hade bollen, han stod längst ner på sin egen planhalva. Och vi vet att på 15-20 sekunder så hinner man inte dribbla upp och göra mål. Utan tiden var på väg att rinna ut. Det såg som att allt var slut. Och i den här situationen så, han heter Webb Ellis den här mannen som hade bollen. Så bestämmer han sig bara att han böjer sig ner och tar fotbollen med handen. Och så springer han allt vad han orkar över hela planen. Och domaren börjar blåsa sin pipa. Han tar upp det gula kortet, röda kortet. Det vill säga utvisning, du får inte ta. Man får inte spela fotboll med händerna. Han bröt alla lagar och så springer han med bollen under armen. Rakt till hela planen. Och så lägger han in bollen i motståndsmålet. Och så reser han sig och säger, vi vann, sa han. Men han blev ju diskad. Men vet du vad som hände? Den dagen föddes en ny sport i världen som heter rugby. Ingen hade känt till det förut, men han grundade en ny sport genom det han gjorde. Han tänkte, det ska inte sluta så här. Det här är inte över nu, utan det måste bara fortsätta. Och i det här, det som händer då, gör att då kommer en ny tid från honom. Och idag står han staty. Domaren står inte staty, han som dömde matchen, som dömde ut honom. Men folk skrattade, hade roligt. Och de glömmer aldrig den matchen. Och världen fick en ny sport. Så det du går igenom, den tid vi går igenom nu, kan bli plattformen på något mycket större. Mycket härligare än världen har skådat tidigare. Så det är inte över. Det är inte slut med dig. Det är inte slut med världen än. Därför att vi lever i nådens tidsålder, en tid då Gud upprättar människor, inte dömer människor. Det kommer en domens dag, men nu är det nådens tidsålder. Ty så älskade Gud hela världen att han utgav sin enfödde son på att var och en som tror på honom inte ska förgås utan hava evigt liv. Och med de orden så vill vi bara föra med dig det här. Var inte rädd, var inte orolig nu för framtiden. Gud är vår framtid. Han har framtiden i sin hand. Han bär ditt liv. Och min fru och jag, vi sjunger en sång nästan varje kväll. Det är Brooklyn Tabernacle Choir. Varje dag har vi nästan spelat den här sången. My life is in God's hand. Mitt liv, våra liv ligger i Guds händer. Och tänk vilka underbara händer att vila i Jesu händer. Och Gud har sina händer över ditt liv. Gud välsigna dig nu. Och far, jag bara ber för var och en som kämpar med fruktan. Jag bara ber att du ska bara komma med din frid. Därför är det så att när vi kastar alla våra bekymmer på dig, så ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara våra hjärtan, våra tankar i Kristus Jesus. Amen. Gud välsigne dig, och nu går vi vidare i programmet. Thank you.
Yes, nu är vi tillbaka här. Vi ska be tillsammans med er. Vi har fått in massa böneämnen som ni har skickat in till oss. Och vi har förmånen att få ha Carl Gustav Severin och Tord verkligen med oss här nu ikväll. Och vi ska få be tillsammans för er. Vilken fantastisk kväll, kan vi bara börja med att säga det. Vilken fantastisk kväll, fylld av den helige Andes närvaro. En sån frid också som den har kommit med. Fantastiska budskap. Och verkligen alltså en sån underbar kväll från den helige Ande. Jag är så tacksam. Men jag tänker, vi går in på en gång i bön då. Så kör vi. Ja, visst. Ska vi se här. Då har vi Maria Strand som säger, be för min ämnesuppsättning och be för mina vita blodkroppar att de ska bli normala. Mm. Yes, vill du ta det? Far, vi bara be för vår kära syster som just nu behöver hjälp, ämnesuppsättning av blodkroppar och kemiska processer i den här kroppen. Mm. Herre, du skapade himmel och jord. Du skapade hennes njurar. Du skapade hennes liv och du skapade hennes kropp här. Du sammanvävde den, hennes moders liv. Ja. Du vet hur den fungerar och nu ber vi att det som inte läkare kan röra, det som inte medicin kan göra, det kan din läkande hand göra. Och därför så ber vi just nu här att du bara kommer till henne med läkedom, var du än är, Maria, var du än finns, och bara proklamerar vi läkedom över din kropp, i hela din kropp, i Jesu Kristi namn. Amen. Vi har också en bror som säger, Fredrik Lindström, som säger, be för min ekonomi, har det svårt just nu. Okej. Ja, Herre, vi bara tackar och lovar dig, Herre, för att när du betalade priset för oss på Golgata kors, så finns det också ekonomiska välsignelser i detta. För det står att du som var rik blev fattig för att vi genom din fattigdom skulle bli rika. Mm. Och Herre, jag bara tackar och lovar dig för att välsignelserna får komma till det. Och jag tackar och lovar dig, Herre, för att du ser liksom orsaken till det här också med ekonomin och varför det har blivit som det har blivit, varför det har gått som det har gått. Men jag tackar och lovar dig, Herre, för att du går in till roten av problemet och du förser med allt vad han behöver i den här stunden, Herre. Jag tackar dig för din nåd. Jag tackar dig för din nåd som är så mycket större. Så mycket större än vad vi någonsin kan förstå, Herre. Och jag bara tackar och lovar dig för att han ska få glädja sig, för han ska få se ett ekonomiskt mirakel in i hans liv och in i hans situation. Jag bara ber om det här i Jesu namn. Amen. Amen. Halleluja. Rita Hedström säger också, bed för en man med cancer där läkarna inte kan göra mer. Gud förmår. Amen. Jag vill bara uppmuntra er där hemma just nu. Be med oss. Be för dina syskon just nu. Alla bönämnen vi ser just nu. Sträck ut dina händer just nu. Du med till dina syskon. Och så ber vi nu för denna man. Och så ber vi tillsammans, Herre. Jag bara tackar dig, Jesus, just nu. Att vi kan få tala in läkedom till denna mans kropp, Herre. Tack, Herre. Vi kan få tala in det liv, Herre. Din livsande som också har blivit talat om här ikväll, Herre. Om din livsande, Herre. In i denna broders kropp, Herre. Jag tackar dig, Jesus, precis som vår syster säger här. Där doktorerna inte kan göra mer, förmår du, Herre. Och jag tackar dig, Jesus, att du får sista ordet över honom. Och jag bara lämnar honom med dina mäktiga händer just nu. Jag tackar dig, Jesus, för en totalt helande över honom. Gå in i hans kropp. Tack, vidrör, berör, Herre Jesus. Och jag tackar dig för fullständig helande, Herre. Tackar för mirakelskraft just nu, Herre. Som bara får strömma igenom, Herre. Han kanske kommer på också, kanske kolla till och med just nu på programmet, Herre. Då ber jag verkligen just nu att han ska få känna en strömmande värme som strömmar igenom hans kropp just nu, Herre. Av din närvaro, Herre. Jag bara tackar dig just nu för att du bara förlöser din helande smörj över den brodern just nu, och vi talar liv över honom i Jesu namn. Yes. Tack, Jesus. Linnea Holmberg säger, be för mig att jag ska få komma tillbaka till Jesus. Be för mig och min son att det ska bli bra för oss. Vi ligger i skilsmässa. Pappan vill inte samarbeta. Socialtjänsten är på mig och lägger allt ansvar på mig med umgänge etc. Och jag ska fixa. Det är mycket som står här. Hon orkar inte mer. Det är bara mörker och mörker, säger hon. Ja, Linnea, vi bara tala var jag sitter nu, du som är där. Det är dags för att komma tillbaka nu till Jesus. Det är dags för att bara hela ditt liv så här. Tro på Jesus, ska du och ditt hus bli frälst. Amen, amen. Du och din familj. Amen. Gud inkluderar dig och dina barn och din make och det elände och det mörker du är i. Så vi ber
för Linnea och hennes familj. Tack att ikväll så får hon komma till dig. Ja. Och ge sitt liv till dig, Jesus. Och där börjar det alltid. Det börjar inte med, socialtjänsten. Det börjar med att man kommer på knä inför Jesus. Och tar emot honom. Därför så ber vi för Linnea. Vi ber för hennes barn. Och detta mörker som har kommit in i den här familjen. I Jesu namn så talar vi till det där mörkret. Vi talar till mörkret att ge vika. Och vi talar att frid komma och frälsning för hela familjen. Du älskar familjen och du vill upprätta Linneas familj. I Jesu namn. Tack Jesus. Amen. Ann-Kristin Landström säger, be för en 91-årig kvinna med ångest. Ja, Herre. Vi bara tar och lyfter upp denna gamla dam, Herre, 91 år gammal. Och Herre, du ser det här med ångest. Men tack för att även på Golgata kors så tog du allt sådant, Herre. Du tog våra smärtor, du tog alla själsliga smärtor på dig själv, Herre. Och Herre, nu bara ber jag om en frihet över hennes liv. Jag bara ber att ångesten ska släppa. Och jag ber att orsaken till ångesten ska liksom bara avslöjas, att en lögn det kan vara, att det bara avslöjas och att friheten får träda in i hennes liv. Vi tackar och lovar dig för vila och frid som övergår allt förstånd. Får genomströmma hela hennes varelse, genom hela hennes själ, hennes ande, hennes kropp i den här stunden. Jag bara ber om det här i Jesu namn. Amen. Tack helige Ande. Ja, vi bara tackar just nu för Johan Wallström här också. Han säger han vill ha bön och har inte nått fram riktigt på våra linjer. Ska vi be för honom då? Ja, absolut. Ja. Vi ber för Johan. Vi bara, Johan, vad du än har behov av, vad du än ska du veta att Gud han känner din nöd. Ja. Och det här ord jag ger till dig, åkalla mig i nöd. Ja. Åkalla Gud i nöden, Johan. Så ska han hjälpa dig, du ska upphöra och prisa om det. Telefonnumret till himlen, 5015, psalm 50, vers 15. Åkalla Gud i nöd. Halleluja. Så vi talar helande och läkedom. Ja, yes. Frukta inte, han är med dig. Kira, pappa, och där du går igenom, så kommer du igenom. Ja. Det är inte väggen som ska slås i, utan du ska igenom väggen. Ja. Det är inte busken du ska hamna i, du ska ur busken. Amen. Och Gud vill bara resa upp dig och välsigna dig. I Jesu namn. Tack Jesus. Amen. Tack Fader. Jesu namn. Vi har också Barbro Gustafsson som säger vi ska be för hennes man att han ska bli helad från Parkinson. Och hennes syster som är deprimerad att hon blir befriad från ångest och smärta. Okej. Det var ju mycket det du upplevde också ikväll. Precis. Och Herre, för vi börjar bara med att lägga upp den här brodern som har Parkinson. Herre, alltså du är överläkare. Och du sa det tydligt att det är fullbordat. Och Jesaja sa så tydligt att det var våra sjukdomar av barn. Smärtan tog han på sig. Och genom hans sår är vi helade. Och jag tackar dig Herre för att jag får proklamera det här helandet över min broder just nu i Jesu namn. Jag tackar dig för att roten till denna Parkinson, att den bara får ge vika. Det får bara ge vika och att det ska liksom skakningar ska upphöra. Man ska kunna ha ett normalt liv Herre och kunna göra normala saker med sina händer, med sin kropp Herre. Jag bara ber om ett mirakel i den här stunden Herre. Och Herre, jag ber också bara för den här kvinnan med ångest och liksom Herre, jag bara tackar och lovar för att du lyfter henne upp i denna stund. Lyft henne nära dig. Bara omfamna henne. Bara visa henne hur älskad hon är utav dig. Låt din kärlek bara överflöda. Ja. Så att all fruktan, all ångest, all depression, allting sådant bara får lämna. För kraften i din kärlek Herre. Och det renar, det rensar fullständigt din människas liv. Så Herre, jag bara tackar och lovar dig för att miraklet får ske och det får ske nu. Och Herre, jag tackar och lovar dig, vi behöver inte vänta i dagar, i veckor, i år. Utan tack för att du är mirakelgöraren, du är vägröjaren och du vill göra ett mirakel just nu i hennes kropp. I Jesu namn, i hennes själ, i Jesu namn jag bara ber. Amen. Amen. Tack Jesus. Vi har också Maria Strand som har försökt ringa in, men det har varit så många på linjen ikväll så att vi har inte hunnit svara
alla. Ska vi be för henne? Har hon problem med? Ska vi se här. Hon säger det att ångest och massa saker, problem med myndigheter. Och behöver Guds hjälp. Vi bara ber för Maria. Där du är nu i ditt hem och där du sitter ensam kanske eller omsluten av vänner. Så bara vet att nu är du omsluten också av bön. Så vi sätter en eld och en mur, och den ångest som plågar dig i Jesu namn, så bryter vi den i namnet Jesus. Namnet Jesus är svaret. Han är den som har makt över ångest. Han vet vad det har gått igenom ångest. Han kämpar i Getsemane. Han vet vad ångest är, vad det kan göra med oss liv. Och nu i Jesu namn så knäcker vi nacken på ångesten. I namnet Jesus. Vi ber att det ska ge vika. Och du ska få frid i ditt hem. Tack Jesus. Frid i ditt liv. Tack Herre Jesus. Guds frid som övergår allt förstånd. Ja Herre Jesus. Gud av Jesus. Santoria. Amen. Amen. Lilian Larsson säger, be för mig och mitt rökbegär och helande från psykisk sjukdom. Och Fader, i bara Jesu namn så tar vi också bara, går emot det här begäret. Vi bara krossar det här begäret, Herre. Vi tackar och lovar dig för frihet ifrån det här nikotinberoendet, Herre. Och jag bara tackar och lovar dig för att det kan ske omedelbart. Det sker omedelbart. Och jag bara tackar och lovar dig, Herre, för att insikten ska komma att jag är fri, jag är löst. Och alltså att du kan slänga de där cigaretterna, du kan slänga det där cigarettpaketet just nu. Och jag bara ber också för din hälsa, för din psykiska hälsa. Jag bara ber att Guds frid som övergår allt förstånd bara ska genomströmma hela din varelse. Och att orsaken till detta, alltså det får liksom, det får komma upp i ljuset så att det bara kan rensas ut, Herre. Jag bara tackar och lovar dig, Herre. Halleluja, för att nåd utöver nåd utöver nåd bara kommer över henne i denna stund. Och Herre, vi vet att sådana här saker, det är inte någon quick fix. Det är inte bara liksom kanske att be en bön eller något sånt här. Men vi tror på att du är miraklernas Gud. Och vi tror att du kan göra någonting just nu som bara bryter det här över hennes liv. Ny frihet i Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Tack Jesus. Herre, vi bara tackar dig. Du ser alla böneämnen som har kommit in här ikväll, Herre. Herre. Vi börjar gå mot kvällens slut här i programmet, Herre. Men du vet och du känner precis var och ens bönebegär, Herre, just nu. Och vi bara lyfter upp alla de här underbara människorna inför din tron just nu, Herre. Du ser exakt vad som behövs. Jobb, Herre. Befrielse. Helande, Herre. Ekonomisk försörjning, Herre. Du vet allting, Herre. Försoningar, Herre. Massa saker och ting som behövs. Äktenskap som behöver helas, Herre. Du känner till varenda ens problem. Och vi lyfter upp dem just nu inför din tron, Herre. Och jag tackar dig att din arm är inte för kort, Herre. Att den kan sträckas ut och vidrör vid var och ens problem. Som så frimodigt har skrivit in här, Herre. Visar på ett klart tecken på av hunger, Herre. Och verkligen att det finns ett hopp. Som att de har ett hopp och de längtar och de vet att du kan göra någonting, Herre. Så jag tackar att du ska gensvara på den här tron, Herre. Du ska gensvara på det här hoppet, Herre. Som är på deras innersta, Herre. Och jag bara tackar dig, Helige, att du fyller var och en just nu, Herre. Och bemöter var och en, Herre. Jag bara tackar dig, Jesus. Tackar dig Helige Ande. Bara tackar dig. Vi ber också bara för till sist här också om Liselotte som säger vi ber för en förlorad son, hennes mans äldste, att han ska liksom komma tillbaka till Jesus då, som jag förstår. Ja, Jesus. Vi bara ber om det nu. Att förstlingen ska bli frälst. Den förlorade sonen ska bli den återvunna sonen. Herre, vi ber. Vi ber för Monica i Skärhamn också. Som har MS. Vi ber för henne i Jesu namn. Och vi tackar dig, Herre, Herre, att du är vår läkare. Tack, Herre, i Jesu namn. Amen. I Jesu namn. Vilken kväll. Vilken fantastisk kväll vi har fått haft. Så stark och verkligen så smooth. Vi är så glada här i TV Vision Sverige. Vi är så glada att få dela den här kvällen också med TV Vision Norge. Våra kära och goda kollegor som vi älskar där borta. Vilket förmån att vi får komma tillsammans och ha såna här fantastiska människor med oss. Tack. Och ni där hemma framförallt. Tack för att ni följer med oss. Tack för era gåvor. Tack för att ni tror på oss och att ni verkligen vill stå samman med oss. Vi älskar er så mycket och vi ses mycket snart igen. Så säger vi så. Vi hälsar allihopa. Ja, absolut. Yes. Ja.
sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name.